grader. Skottet är ganska bra på platsen. Ja, precis. Och sitter så fint i blinkarna. De har... Ordningsamma. Exakt. Nu tror jag vi ska börja webbsändningen. Ja, det är klockan är 9 nu. Så, tror jag. Ja, men det är alltså... Ja, den, ja, precis. Men den är perfekt. 9-0. Just det. Nu tror jag vi... Ing-Marie, det är okej att köra igång. Ja... Då ska jag be att få hälsa er hjärtligt välkomna till den här utskottsgemensamma offentliga utfrågningen på temat psykisk hälsa i ett Agenda 2030-perspektiv. Och vi sätter igång på en gång och jag säger välkommen till vår inledningstalare Ole Petter Ottersen, rektor Karolinska institutet. Varsågod. Ja, tack för inbjudan. Det är en glädje och ära att kunna prata om psykisk ohälsa här idag. Och inte minst sedan jag måste prata på svensk-norska, eller norsk-svenska. Men jag hoppas att det går bra. Det som hände för 3 år sedan när jag kom hit, det var att jag kom till regeringskansli och de sa att det svenska statsapparatet, det måste du förstå när du kommer till Sverige. Och Axel Oxenstierna var självklart den som var mycket framme i diskussionen om det svenska statsapparatet. Och då säger Lennart Levi som sitter här att ja, det Axel Oxenstierna sa i 1634 var att man skulle ju inte blanda sig in i dens andres tjänst och ärenden. Man skulle inte ha för mycket diskussion mellan sektorer och kanske utskott, heter väl kanske inte på den tiden. Men idag, om Axel Oxenstierna hade levt idag, så tror han hade förstått att nu är det inte möjligt att hantera viktiga samhällsproblem i separata silos eller i separata utskott. Komplexiteten idag är så enorm när vi nu utmanar planetens gränser. Och inte minst hälsa kom ju in i alla politiska sektorer. In i 14 av dessa 17 hållbarhetsmålen hittar man problem kopplat till hälsa. Nu måste vi arbeta tillsammans. Och det är ju fantastiskt att 5 olika utskott träffas här idag. Så vitt jag förstår så är det första gången. Och det är ju då som sagt fantastiskt att det är psykisk ohälsa som bringer utskottene samman på detta sätt. Och psykisk ohälsa är ju ett enormt samhällsproblem, som vi vet. Och arbete på tvärs av sektorer, det är något som ju också forskningen säger vi måste göra. Och jag ledde en kommission, en Lancet-kommission, för ett tag sedan. Detta är rapporten från den kommissionen. Och slutsatsen är att hälsa, ja, det är i alla politiska sektorer och man måste ha samordnade insatser för att kunna förebygga ohälsa och inte minst psykisk ohälsa. Det är slutsatsen i den rapporten och därför så är det extra stor glädje för mig att vi nu exakt sitter här och diskuterar på tvärs av sektorer viktiga hälsoproblem för samhället. För psykisk ohälsa, det är ett samhällsproblem som ökar. Denna rapporten från Världshälsoorganisationen säger att the burden of mental disorders continues to grow. Och det gäller också i Sverige. Sjukdomsbörden i Sverige om 10 år vill vara präglet, inte minst av psykisk ohälsa. Och depressionsstörningar är ju en av de viktigaste områden inom mental hälsa som kommer till att drabba det svenska samhället och alla samhällen i världen. Så vad är det som är kopplingen mellan psykisk ohälsa och hållbarhetsmålen? Jo, som jag nämnde, psykisk ohälsa kommer in i, som ni ser här, 10 eller ännu fler av hållbarhetsmålen. Och många av dessa hållbarhetsmålen kommer in i diskussionen idag. Vi pratar om
socioekonomisk status, jämlikhet, vi pratar om fysisk aktivitet, vi pratar inte minst om utbildningen, om unges och studenters elevers hälsa, ett extremt viktigt område som jag hoppas vi får en god diskussion på idag. Och så är det mål 8, decent work, anständig arbetsplats, och det får vi också höra mer om idag. Alla dessa hållbarhetsmålen som ni ser här har med psykisk ohälsa att göra. Och alla som är upptatt av hållbarhetsmålen måste tänka på tvärs av de olika målen för att förstå vad vi ska göra när det gäller då forskningsbaserade insatser för en bättre hälsa. För forskningen har kommit långt, och det hoppas jag också att vi kan diskutera idag. Ja, ett exempel på en samordnad insats som har haft stor effekt och som är så enkel, men som kräver att man tänker på tvärs av sektorer, det är det som står här. Och vad står här? New York Times, men detta är baserat på forskning från Oxford, inte minst. Många, tyvärr, begår suicid vid att ta smärtestillande tabletter. De öppnar burken, tar tabletterna och sväljer kanske 20 tabletter på en gång. Så var det någon som tänkte, vad om man tar smärtestillande tabletter i blisterförpackningar? Då tar det längre tid för att ta ut tabletter. Hvis man önskar att avsluta sitt liv på ett tråkigt vis. 43% reduktion i suicidrate för de tabletterna som ofta användes för suicid, paracetamol. Bara vid att man går över från burker till blisterförpackningar. Men detta kräver samordnet insats på tvärs av sektorer. Bolagen må vara med, politiken må vara med, och det har självklart också kostnader. Men alltså, som det står här, bara det enkla greppet att gå över från burken med tabletter till blisterförpackningar hade en effekt på förekomsten av suicid. Ett exempel på hur man kan arbeta på tvärs av sektorer. Det som inte kommer så mycket upp idag, det är ju då migranters och nyanländas hälsa. Ett extremt viktigt problem, inte bara i Sverige men i många andra länder. Och här måste man också tänka på tvärs av sektorer. Här har vi Solberg Ekblad som har adjungerat till KI och som har gjort en stor insats just på detta område. En mångkulturell insats för psykisk hälsa. Och det är så man måste tänka nu framöver i Sverige, att man också måste tänka hälsa i kontext av en mångfaldig kultur. Exempel på det är också från Skåne, Lindängen-initiativet. Här pratar man inte om läkare, men om hälsofrämjare, fantastiskt begrepp, som arbetar på tvärs av kulturer, inte minst för att förebygga psykisk ohälsa. Fantastiskt initiativ från Skåne och universitetet i Malmö, med många olika aktörer involverat. Igen, man måste arbeta på tvärs av sektorer. Här har vi nu något av det som är baktäppet idag. Det är tyvärr det som händer med hälsa hos barn och unga. Här ser ni inte minst flickor 15 år som har en ökt förekomst av psykisk och somatiska besvär. Detta måste vi göra något med. Vi måste gå in och göra insatser i skolan, forskningsbaserade insatser. Vi kommer tillbaka till det senare idag. Vi måste se på studenthälsan. Här har vi satt igång ett stort projekt, kanske ett av världens största projekt, sammen med Sofiahemmet, för att se på en kohort av studenter. Hur studenterna mår psykiskt och vad man kan göra för att förebygga ohälsa hos studenter. Och inte minst måste vi arbeta med arbetsplatser, och det får vi höra om i nästa inlägg. Detta är ju mål 8 i hållbarhetsmålen, att man har arbetsplatser som främjer hälsa. Och fysisk aktivitet, hos oss på KI så arbetar vi mycket med det. Fysisk aktivitet på recept, fantastisk medicin för psykisk ohälsa. Och till slut, kulturutskottet är också här idag. Och Världshälsoorganisationen kommer nu med en rapport som säger att det är ju så många fantastiska kopplingar mellan kunst, kultur och hälsa. Så vad ska vi göra framöver? Jag tror att Sverige har en möjlighet till att bli en rollmodell i hur man hanterar, hur man förebygger uhälsa och inte minst psykisk uhälsa. Och det som gör att jag tror att Sverige kan bli en rollmodell är just det som händer här idag.
at fem ulike utskott träffas för att diskutera just detta. För vi måste ha en tvärsektoriell forskningsbaserad insats i den komplexa världen som vi nu lever i. Och inte minst må vi ha en forskningsbaserad insats när det gäller att förebygga psykisk ohälsa. Tack för uppmärksamheten. Tack så väldigt mycket. Och det är verkligen ljuv musik för en samordnare i psykisk hälsa som mig att höra det här hela samhällets ansvar. Och jag måste tycka att vi måste också rikta en stort tack och en eloge till er ordförande i de olika utskotten som har sett till att det här blir av. Och att vi får vara med om sån här historisk händelse. Mm. Så stort tack. Och det här tror jag är början på någonting mycket större när vi ser till att ta det här gemensamma handslaget och fortsätta med den röda tråden. Och vi ska fortsätta med röda tråden. Jag ska försöka hålla samman den här förmiddagen. Och Magnus Svartengren, överläkare och professor Uppsala universitet. Din rubrik här är hur bygger man långtidsfriska arbetsplatser? Och arbetsplatsen, det är ju en viktig del i människors liv. Så varsågod. Tack så mycket och tack för att jag fick komma hit. I bänkarna hittar ni möjligen en liten broschyr här där jag har lagt med en text som kan hjälpa till att minnas vad jag sa, för jag pratar lite fort. Min bakgrund är ju att, och jag vill ge det för att jag kommer ha lite annorlunda perspektiv än flera andra presentationer. Jag har varit med i vetenskapliga råden för tillitsdelegationen och jag är med i SBU:s vetenskapliga råd. Jag har också arbetat för Arbetsmiljöverket, så jag fortfarande har en koppling till, men jag är inte anställd där. Och jag tänker nu, alla funderar på vad ska vi göra åt psykisk ohälsa, vad ska vi göra åt utvecklingen i arbetslivet? Och då är det så att vi har en tendens allihop att representera top-down-perspektivet. I, me and myself, together we will solve the problem. Och jag tror faktiskt att det kan vara en del av problemet att vi hela tiden tänker att lösningen kommer uppifrån. Och då får jag inte missförstås att jag är för att det ska finnas lagar och förordningar. Jag är för att riksdagen fattar beslut. Jag är för att företagsledare tar en aktiv roll. Men det tenderar att fastna på vägen. Det andra som jag vill säga, det är ju det att vi har inom hälso- och sjukvården, och det är det mest sjukvård, en tendens att vi lagar det som är trasigt. Det där gäller inte industrin. Ni vet att för många år sedan så uppfann SKF kullager som talade om när det var dags för service. Och när jag tar ut min bil ur garaget, det händer inte så ofta, då brukar jag lysa en lampa att nu är det dags, nu ska jag till service. Men när det gäller människor så har vi liksom inte byggt upp de strategierna alls, utan vi väntar på att det ska gå sönder. Don't fix it if it ain't broken. Det sista i de här perspektivgrejerna jag vill säga är att det finns mycket forskning i en område, och en gemensam nämnare är att ska man lyckas, om vi hamnar nu i rehabiliteringsperspektivet, så är det väldigt viktigt att vi blandar in arbetsplatsen i rehabilitering. Det finns starkt stöd för detta, men det tillämpas inte i vardagen. Den här bilden brukar jag visa på läkarutbildningen vid två tillfällen. Den är 30 år gammal om ni tycker den är vesen, för det var en overhead från början. Men jag är så kär i den. Jag visade den första gången då 1980 och sen har den följt mig. Och den visar då nedgången i dödlighet från USA i olika sjukdomar. Och ni kan bara titta längst upp till vänster, TBC. Och då ser man vad fantastisk utveckling vi hade med TBC i början eller under 1900-talet. Men det som är budskapet är pilen där. Då kom första verksamma behandling mot tuberkulos. Termin 1 på läkarutbildning är den här bilden jätteintressant. Och det står en lång kö och vill prata hur kan man börja jobba med det förebyggande perspektivet. Termin 11, efter en gedigen utbildning på 5 år, så tittar de på mig och säger, förstår mig inte, patienterna är ju här ändå.
Och ja, den här bilden är snott av Försäkringskassan som i sin tur har snott den av någon. Men det visar ju det här, vi pratar ibland om att främjande perspektiv, förebyggande perspektiv. Men vad associerar vi till då? Ja, rätt mycket handlar det främjande om motion. Det tycker jag är bra, jag motionerar regelbundet. Man får inte röka. Uppsala universitet eller var det på regionen som man till med. Man får inte se ut som en rökare här. Det är inte bra för intrycket mot patienterna. Men vi menar att det finns annat i förebyggande arbete än att delegera ansvaret ner till individen. För det är det vi gör när vi säger att de ska leva sundare, sova bättre och inte röka och dricka. Det finns saker på arbetsplatsen, det är en viktig arena. Det här är utvecklingen då när det gäller sjukfrånvaron i 8 länder. Och det är ju lite råddigt att se, men ni hittar Sverige börjar högst uppe där, en grön linje. Och det är ju lite intressant att se hur det varierar över tid. Och då vill jag ju tipsa er, eftersom ni är beslutsfattare och viktiga här, att ja, gör man förändringar i socialförsäkringslagstiftningen, då rör sig den här kurvan ganska kvickt. Men om man börjar fundera på det underliggande perspektivet, vad är det som ligger bakom förändringar, så tror jag inte hälsoläget rör sig lika kvickt. Ekonomerna brukar tolka det här och säga, ja, men det här kan inte ha med hälsa att göra. Nej, det är en kombination av hälsa och beteende och kortsiktiga vinster att pressa ner sjukfrånvaro för att man ändrar förutsättningar. Ja, det kan vara bra, men det kan också vara så att folk försöker anpassa sig till en ohållbar situation. Och det ska vi fundera på. Varje gång jag visar bilden får jag fråga vad händer i Tyskland. Jag vet inte vad som händer i Tyskland, men de borde också ha ett sånt här utskottsförhör och fundera på vad gör vi åt den här utvecklingen då. Det är viktigt att vi jobbar längre, får vi höra i tidningar näst hela tiden. Pensionspengarna räcker inte. Ni vet, när vi införde pension så var det pensionsålder 67, vilket hampade sig var ungefär samma som medellivslängden i Sverige. Idag lever vi 18 år efter pension. Jag vill bara påpeka det att det är lite svårt för Sverige att höja förvärvsfrekvensen. Det här råkar vara kvinnor då. Jag har valt ett stöd för min, vad jag driver för åsikt. Men vi jobbar rätt mycket redan idag. Så hur ska det gå till? Och en konsekvens att om vårt välstånd bygger på att i stort sett alla arbetar. Och jag tycker det är bra. Men då måste vi tänka i termen att vi har arbeten på för arbetsmarknaden normalt förekommande människor. Ni har hört en variant på den här grejen som är lite annorlunda. Varför blir man då långtidssjukskriven? Ja, har KUL-projektet, alltså hälsa och arbetsliv i kommuner och landsting som det hette på den tiden. De hittade 5 faktorer och det är ju inte alls vad jag som doktor hade tänkt mig. Utan det var att bli utfrusen, att mentala och fysiska krav överstiger de egna kapaciteten. Ålder över 50 år stör mig. Å andra sidan brukar man få bära ut professorer från sin tjänsterum. Ansträngd ekonomi och kraftig övervikt. Så det är inte riktigt de faktorer man hade tänkt sig som styr det här. Det finns också studier som visar att risk för depression i medicinsk mening, det är prospektiv studie, Ulrik Stötzers avhandling från KI. Att lågt socialt stöd ökar risken för att insjukna i depression. Allvarlig konflikt ökar. Utfrysen av chefer ökar risken och utfrysen av arbetskamrater. Och då vill jag påminna om att vi i princip är ett flockdjur. Vi vill tillhöra gruppen. Så det är jätteviktigt att ha ett arbetsliv som inkluderar individer på arbetsplatsen. Och vad har vi för system för det då? SBU har ju tidigare haft ett regeringsuppdrag, nu är det inskrivet i dess instruktion, att de ska göra rapporter om kopplingen mellan arbetsmiljö och hälsa. Och en sån här rapport handlar om hjärt-kärlsjukdom och de faktorer man lyfter fram där, det fanns död. Vi var ju lite oroliga eftersom det är svårt att randomisera medarbetare till vilket jobb de ska ha. Så tänkte vi, det här kommer SBU aldrig gå med på. Men de köpte att det fanns bevis. Här var det buller, krav, kontroll, stöd, långa arbetsveckor. Och det här känner ni säkert till sedan tidigare. Ja, nu ska jag försöka komma framåt här. Så, jag var inblandad i den här rapporten, ländryggsbesvär och ryggproblem, eller ryggproblem och arbete.
Och det intressanta i det här var inte att vridna arbetsställningar, tunga lyft var viktigt. Utan det intressanta var, oj nu blir den för mycket här, den. Lite revolution. Goda möjligheter att påverka egna arbete, få stöd i sitt arbete och hög arbetstillfredsställelse gjorde att man blev friskare än normalt. Lite jobbigt, vilken del av ryggraden är påverkad här? Nej, det handlar nog mer om copingfaktorer, det vill säga förmåga att hantera sina symptom. Och det har vi glömt bort. Vi kanske inte ska leta efter alla skador, förträngningar och förslitningar i ryggraden. Vi kanske ska fundera på vad är det som gör att människor kan fungera trots att vi har våra krämpor. I våra studier har vi sett att upp till hälften av medarbetare i kommuner uppger att de har någon form av hälsoproblem. Det betyder inte att de är sjuka. Men som doktor får vi för sig när man är sjuk, är man hemma, är man frisk, är man på jobbet. Så är det inte. Den här studien är väldigt komplicerad, men den bara visar en tillämpning. Det är befolkningen i Norrtälje vi har följt. Vi har tittat på de översta panelen, det är de som var friska vid start. Mellanpanelen är de som hade antingen ländryggsbesvär eller nackskulderbesvär. Och nedre panelen, det var de som hade båda besvären vid studiens start. Så har vi frågat dem om sömn vid studiens start och följt dem i 5 år. Och då ser ni det att risken för 14 dagars sjukskrivningsperiod de kommande åren, det finns en tidstrend, det tror jag inte har att göra med någonting i studien, det är förmodligen konjunkturer och annat. Men ni ser också att om man sover dåligt, det kallar vi här nu bad sleep, den mörka staplarna, så ökar risken för en sjukskrivningsperiod och allra mest för dem naturligtvis som har haft ont i ryggen vid studiens start. Nacke och ländrygg, 40% risk år 5. Och det är klart, det är ett bekymmer. Och då kanske vi ska angripa det, roten mot det onda. Varför sover folk dåligt? Bara så ni inte ska tro att jag motarbetar KI, så tror vi inte att sömntabletter är problemet här. Utan vi tror att det är andra faktorer, alltså att man ska ta sömntabletter för att sova, utan man måste se, är folk i balans? Jag tyckte den här studien var väldigt kul. Jag tyckte det var mindre kul när jag grävde fram de här data. Det här visar hur folk sover enligt SCB i befolkningen, arbetsföra befolkningen. Och ni ser sedan 1980 till 2013 har det fördubblats. Inget bra om vi tror att sömn som mått på förmågan att återhämta sig är viktigt. Ja, vi har också tittat på friska arbetsplatser, för det är det ni väntar på. Vi har intresserat oss inte för hur man gör fel så att det blir dåligt, utan tvärtom försöka intressera sig för vad är det som bra arbetsplatser gör som genererar få nya långtidssjukskrivningsfall. Och idén är ju att det här ska kunna styras på verksamhetsnivå. Och då delar vi upp, vi började i privat verksamhet, den här är ganska gammal studien. Vi delade in alla svenska företag som var försäkrade hos AFA och på den tiden hade Alekta en liknande försäkring med minst 75 anställda. För vi måste ha ett mått på vad de genererar, många eller få fall. Och de friska företagen, det var de som genererade få fall. Och så jämförde vi dem med de genomsnittliga. De där gula där, det kallar vi trabanterna. Vi intresserar oss inte för de som gör fel. Vi intresserar oss för de som är ännu bättre än snittet. Hur gör de? Sjuktalen som var basen i den här perioden, då ser ni att svensken är borta i stort sett en månad om året. Det är dagar på y-axeln där. Och de friska, det är kolumnen 1. Kvinnor mer än män. Och då tänker ni att kvinnor har hand om barn och familj. Nej, det är mer att vi har en könssegregerad arbetsmarknad. Så att vi har inte samma arbetsplatser. Tar man bort den där segregationen så är inte skillnaden alls så stor som man kan få för sig. De faktorer vi fann var viktiga för en frisk arbetsplats när vi pratade med toppledningen. Pratade, låter, det här är strukturerade, semistrukturerade intervjuer. Det var de här faktorerna och det tillhör ett begrepp som kallas organisatorisk rättvisa. Det har 2 komponenter. En del handlar om beslut, men den här handlar om social interaktion.
Och då ser ni det att det är betydligt mycket mer fokus i bra verksamheter på personliga synpunkter, hålla tillbaks personliga uppfattningar, vänlighet, omtänksamhet, rättigheter och uppriktighet. Den senare översätter jag till tydlighet. Det är ett stort bekymmer att det kommer beslut uppifrån som trycks ner i organisationen. Till slut ska undersköterskan fundera på, nu när jag inte hinner allt vad jag ska göra, vad ska jag göra då? Det är inte okej. Det här är en annan bild som vi har gjort en liten studie där vi har frågat arbetsgivaren och arbetstagaren, hur är hälsostatus för dig just nu? Och ni ser att de inte är helt överens. En utgångspunkt för att jag som chef ska kunna göra någon nytta, det är att jag förstår hur min individ når. Och hur ska jag kunna förstå och hjälpa min individ till rätta? Ja, då kan inte arbetsgrupperna vara hur stora som helst. När vi gjorde den här studien så hade Malmö stadsdelsförvaltning arbetsplats med 100 medarbetare per chef. Och då skulle inte jag kunna nära mig namnet på dem. Arbetsmiljöverket har ju då sedan lång tid haft ett antal föreskrifter, bland annat en jätteviktig som kallas systematiskt arbetsmiljöarbete. Men när Arbetsmiljöverket själv tittar på hur ser det ut på olika arbetsställen så mindre än hälften genomför det här, trots att vi vet att det vore väldigt bra för dem att göra systematiskt arbetsmiljöarbete. 2016 kom en ny föreskrift som förtydligar en del av innehållet. Egentligen inte nytt, men man behövde hjälpa till, förtydliga, tala om vad är det vi ska göra. Och det handlar väldigt mycket om belastning. Det handlar om att cheferna måste ha kunskap om koppling mellan arbete och hälsa. Det handlar också om mobbing och kränkning som jag inte hinner gå in på så mycket. Men det handlar också om att arbetstagarna ska medverka i arbetsmiljöarbetet. Vi måste komma bort från det här top-down-perspektivet. Hur får vi medarbetarna delaktiga? Och jag var ju jättenöjd eftersom jag var på Arbetsmiljöverket när det här hände. Så tyckte jag äntligen. Men sen började jag fundera på vad händer sen när vi kommer ut i arbetslivet. Som läkare pratar om kapillärerna, det vill säga längst ut. För det kan se bra ut inne på arbetsplatserna, på HR-avdelningen. Men vad händer där ute? Och då startade vi det här Stamina-projektet som baseras på en webbfråga som vi upprepar med jämna intervaller. Vad kännetecknar din arbetsmiljö just nu? Och då kan det vara sån här svar. Krånglande dator, bra stämning i gruppen, stressigt exempel. Så kan man då få klassa, är det här någonting som är positivt eller negativt? När jag är stressigt är det positivt, det är inte samma för alla. Kan jag påverka det? Jag som professor, om jag sorterar gem så tror folk att jag tänker. Idén är att man ska komma upp i högra hörnet här, alltså både positivt och det kan påverkas. Och om man tittar på en grupp där så är det visat på det här HRI-index att ligger man nere i vänstra hörnet, alltså individer med lågt HRI i en grupp med lågt HRI riskerar negativt hälsoutfall. Så det är ju jätteintressant. Vi har gjort nu studier på kommuner. Nu ska jag försöka byta. Ibland hänger det sig. Och så här ser det ut. Grönt är bra, gult är mitt emellan och rött är dåligt. Och ni ser här i kommuner, det här är resultat från kommuner, att det är arbetsmiljö och hälsa. I tidningen står det att vi ska ha högre löner. Specialsatsningar på lärare i utsatta områden. Jag ska inte motverka det. Men jag säger, ni har glömt hälsan. Ni har glömt arbetsplatsen. Folk känner sig inte sedda. För kommentaren till vår fråga äntligen handlar om mig. Och det här underlaget använder de sen för diskussioner. En fråga vi lade till förutom sömn var en fråga om upplevd produktivitet. För det är svårt att mäta och jämföra produktivitet i olika länder, i olika verksamheter. Och ni ser 47% svarar att en påverkan arbetsmiljö hindrar deras egen produktivitet. Tänk om jag kunde ta bort hälften av det där. Då vore vi rika i Sverige. Den där får jag inte kommentera eftersom jag har tidsbrist. Men Arbetsmiljöverket har gjort intressanta rapporter. Hur ser utvecklingen ut i arbetslivet? Och tendensen går inte mot mer support och mer stöd. Tvärtom, vi är mer och mer individfokuserade.
Om ni nu tar till saker, att göra saker bra, fatta bra beslut, kom ihåg att det är bara de här bidragsbesluten som får snabb effekt, men det är inte det ni vill åt. Det här är en studie som visar att det tog ett år för en intention att verkligen påverka något. Sista bilden får ni läsa hemma, för det är egentligen en sammanfattning av vad jag har sagt. Så tack så mycket för att jag fick komma hit och presentera. Tack så mycket, Magnus. Ja, vi ska tänka på att vi ska äta, sova och så ska vi ha bra mänskliga relationer och bra arbetsplatser. Och även om du sa att vi ser ofta från top down, men vi ser ju också att det är väldigt viktigt med ledarskap. Så nu ska vi gå över och prata om aktivt ledarskap för friska medarbetare. Anna Nyberg, som är legitimerad psykolog och docent på Stressforskningsinstitutet på Stockholms universitet. Varsågod. Stämmer, tack så mycket. Tack så mycket för inbjudan att komma hit. Väldigt spännande. Ja, jag ska prata om aktivt ledarskap för friska medarbetare och utgår ifrån forskning och data som vi har på Stressforskningsinstitutet på psykologiska institutionen numera, Stockholms universitet. Och jag är docent och psykolog. Man kan börja med att ställa sig frågan, vad är då ett gott ledarskap? Och ledarskap har definierats och studerats på en mängd olika sätt och med olika fokus. Här har vi använt i den här studien en skala som är utvecklad för att mäta effekter på stress och hälsa hos medarbetare. Och det vi såg i den här studien var att medarbetare som skattade sina chefer på det här sättet, högt i de här dimensionerna, hade minskad risk att drabbas av ischemisk hjärtsjukdom under en uppföljningstid på 10 år. De dimensioner som vi mätte här är alltså att chefen ger information till medarbetaren så att man kan utföra sina arbetsuppgifter på ett bra sätt, skapar tydliga mål, ger befogenheter i relation till ansvar, driver förändringar på ett bra sätt, bryr sig om hur medarbetarna har det, hur de mår, engagerar sig i medarbetarnas professionella utveckling och ger positiv feedback. Så ju mer chefen hade de här beteendena, desto lägre var risken för hjärtsjukdom. Var behöver vi verkligen ett gott ledarskap idag på svensk arbetsmarknad? Det är ju inte minst i de här kvinnodominerade eller branscherna som producerar välfärdstjänster. Magnus var inne på det, att det är mycket kvinnor som jobbar i de här verksamheterna och vi vet att de har högre risk för sjukfrånvaro och sämre arbetsmiljö. Det här är data från Försäkringskassan. Så vi ser att relativ risk att för sjukfall över 14 dagar är högre inom utbildning, hälso- och sjukvård, vård och omsorg, öppna sociala insatser om man jämför med genomsnitt för alla branscher. Om vi tittar på hur arbetsmiljön, den psykosociala arbetsmiljön har utvecklats inom de här sektorerna de senaste åren. Här tittar vi ganska långt bak i tiden. Det här är från arbetsmiljöundersökningarna 1991. Och den rosa linjen som ni ser här är utbildning. Och den röda linjen är hälso- och sjukvård och socialt arbete. Som ni ser så har utvecklingen inom utbildning varit väldigt negativ. Det här är alltså andel kvinnor som rapporterar höga krav i arbetet i olika branscher. Andel kvinnor som rapporterar höga krav alltså. Så att år 2013 så är andelen betydligt högre än vad den var 1991. Framförallt inom utbildningssektorn, men vi ser det även inom hälso- och sjukvård och socialt arbete. Det här är kvinnor, men vi ser ett liknande mönster bland män. Och att ha allt för höga krav i arbetet vet vi, det är en av de dimensioner som har samband med ökad risk för psykisk ohälsa och även stressrelaterad fysisk ohälsa. Här tittar vi istället på män som rapporterar lågt beslutsutrymme eller låg kontroll i arbetet. Det är den andra välstuderade arbetsmiljövariabeln som vi vet har samband med ökad risk för psykisk ohälsa och stressrelaterad fysisk ohälsa. Och här ser vi att andelen män är särskilt hög inom hälso- och sjukvård och socialt arbete och att det också har varit en negativ utveckling över tid. Vi har också studerat det här på Stressforskningsinstitutet på yrkesnivå. Vi har alltså jämfört arbetsmiljön inom kontaktyrken med yrken inom eller andra yrken. Och
Här är alltså baserat på Svenska longitudinella studien om sociala förhållanden, arbetsliv och hälsa, SLOSH, som är en kohort som vi bygger upp på Stressforskningsinstitutet. Kontaktyrken är här, alltså yrken där man på en daglig basis har kontakt med elever, sjuka, äldre, personer i utsatt position i samhället. Stora grupper är förstås lärare, sjuksköterskor, undersköterskor, men vi har också med poliser, präster, socialsekreterare, läkare, psykologer. Och det ni ser här är då en mängd olika arbetsmiljövariabler som vi brukar mäta. Vi har möjlighet att ha mer fler än vad man har i arbetsmiljöundersökningarna. Så ni ser hög ansträngning, låg belöning, höga känslomässiga krav, låg kontroll över arbetstider och utsatthet för våld eller hot om våld. Och den blå stapeln där är då män i kontaktyrken, den gröna män i andra yrken, den gula kvinnor i kontaktyrken och den orangea kvinnor i andra yrken. Och ni ser är att det är de blåa och gula staplarna som sticker upp genomgående. Så det är alltså betydligt sämre arbetsmiljö inom kontaktyrken jämfört med andra yrken i väldigt många av de dimensioner som vi vanligtvis studerar och som vi vet har betydelse för ohälsa. Vi ville förstås också se om de här dimensionerna kunde förklara då den högre risken för sjukfrånvaro inom kontaktyrken jämfört med andra yrken. Och vi såg då att det är framförallt de tre sista, de där vi ser också att skillnaden är väldigt stora. Alltså höga känslomässiga krav i de här yrkena, låg kontroll över arbetstider och utsatthet för hot eller våld eller hot om våld som kunde förklara ökad risk för sjukfrånvaro. Då kan man fundera på, för att gå tillbaka till det här med chefskap och ledarskap, hur ser arbetsmiljön ut för cheferna inom de här sektorerna? Och vi har en studie jämfört då chefer i offentlig sektor. Här slog vi ihop både då kommunregioner och stat, men det är framförallt skillnaden mellan kommunregioner och privat sektor som vi ser här. Och då ser vi att chefer i offentlig sektor, då, framförallt kommun och region, i högre utsträckning än i privat sektor rapporterar att de har höga krav i arbetet. Och det gäller både att man har väldigt mycket att göra, man har höga känslomässiga krav, motstridiga krav, krav på att vara tillgänglig för andra. Man upplever också organisationerna som mer orättvisa, det vill säga man förstår inte riktigt hur beslut fattas inom de organisationerna. Man upplever också en större obalans mellan ansträngningar och belöningar. Man jobbar hårt men man får inte riktigt lön för mödan. Och nu tänkte jag gå tillbaka till och visa i data från SLOSH 2018, alltså helt nya data, hur den här ledarskapsskalan som jag presenterade på första bilden, hur den fördelas över olika sektorer på arbetsmarknaden. Så ni minns de dimensioner som vi såg i en studie kunde bidra till att minska risken för iskemisk hjärtsjukdom. Hur fördelar sig den skalan när vi ser på hela arbetsmarknaden? Så att det ni ser här är alltså en högre stapel innebär att man har skattat, att medarbetarna har skattat ledarskapet hos närmaste chef bättre. Och det vi kan se här är alltså att inom kommunen skattar man sina chefer bättre än inom andra sektorer. Det här var ju en ledarskapsskala som ganska mycket handlar om tydlighet och uppgiftsorientering. Så jag tittar också på en annan dimension som är mer relationell. Alltså kan vi lita på vår chef? Här har vi en fråga också i SLOSH 2018. Och här ser vi inga statistiskt säkerställda skillnader mellan de här grupperna. Så att inom alla sektorer på arbetsmarknaden i snitt så litar man ungefär lika mycket på sin chef. Inspirerande ledarskap är ju någonting som man ofta vill trycka på när det gäller i ledarskapssammanhang. Så jag tog med den frågan också. Och här, även här ser vi att även om stat och landsting ligger lite högre så när vi testar det här statistiskt så finns det inga statistiskt säkerställda skillnader mellan de här grupperna. Så att man tycker i kommun och landsting att cheferna är lika inspirerande i stort sett som man tycker i privat och statlig sektor. Så för att sammanfatta ett aktivt ledarskap då för friska medarbetare inom de kvinnodominerade välfärdssektorerna. Chefers ledarskap tycks vara lika bra inom de sektorer där välkända organisatoriska och sociala arbetsmiljörisker som jag lyft fram i den här presentationen är höga. Det vill säga kommuner och regioner som inom privat sektor och stat. Och det här är trots att de här cheferna faktiskt har sämre förutsättningar att utöva sitt ledarskap. Så de här
välkända organisatoriska sociala arbetsmiljöriskerna som vi ser inom branscher som producerar välfärdstjänster måste handla om andra saker än chefernas ledarskap. Det ligger inte på den nivån. Därför tänker jag att kommuner och regioner på strategisk nivå behöver i dialog med professionerna, jag är helt överens med Magnus Wartengren där, behöver utveckla organisationerna för att adressera de här psykosociala arbetsmiljöproblemen som vi vet finns i de här branscherna. Det handlar om höga krav, höga emotionella krav, bristande kontroll delvis överlag men också över arbetstid generellt och inte minst den här utsattheten för hot och våld inom de här branscherna. Vissa av de här arbetsmiljöriskerna kan man kanske inte helt och hållet eliminera i de här yrkena där man har med människor att göra, men man måste kunna utveckla organisationerna för att bättre förebygga och även hantera det här så att det inte behöver drabba de som arbetar i de här yrkena i så stor utsträckning som det tycks göra idag. Det ska vi se. Ja, det var det jag tänkte säga, så jag får tacka så mycket. Ja, det var ju lite bistra siffror och lite tuffa budskap. Så hur gör man i praktiken då? Då tänker jag att vi går vidare till Tina Bengtsson, HR-strateg i Torsby kommun. Och det var ju lite skönt, du fick ju lite extra beröm ändå för kommunerna. Så varsågod. Ja, tack. Jag heter alltså Tina Bengtsson. Jag jobbar som HR-strateg i Torsby kommun i norra Värmland. Jag är inbjuden för att berätta lite kring hur vi gör och hur vi tänker som arbetsgivare i kommuner. Först en liten bild av hur vår sjukfrånvaro har utvecklats sedan 2003. När vi för första året då fick redovis till SKR total sjukfrånvaro. Och vi gick från 9,5 ner till cirka runt 4% 2010. Som ni ser här i slutet på den här svansen så finns det en liten ökning som jag hoppas vi kan ta tag i. Vi tycker det är viktigt att hela organisationen är med och jobbar med arbetsmiljö. Det ska vara politiker, chefer och medarbetare. Alla är lika viktiga. Alla har ansvar för arbetsmiljöarbetet. Och får man en samverkan och delaktighet så tror vi på att man kan lyckas bättre i arbetsmiljöarbetet. Här är lite exempel på utbildningen vi kör via HR-avdelningen. Och eftersom arbetsmiljö genomsyrar allt vi gör, alla beslut vi tar, så ser ni att vi också har utbildningar som innefattar både chef och medarbetare. Ja, sen gäller det att ta ställning till i rehabarbetet och arbetsmiljöarbetet. Vilken typ av arbetsgivare är det vi vill vara? Nej, hörru du, det här händer i ditt privatliv. Det här får du ta hand om själv. Eller tänker vi att ja, det du har på hemmaplan, det påverkar dig när du kommer till jobbet. Vad kan vi tillsammans göra för att ta tag i det här? Då tror vi också att man blir en attraktiv arbetsgivare. Eftersom ett stort problem för kommuner idag är ju rekrytering. Hur ser era liv ut? Kan det här vara en bild av livet? Ett gott yrkesliv, man ska ha en aktiv fritid, man ska ställa upp för sina barn, man ska ha träff med sina vänner och man ska träna, man ska bli stark. Och sen så ska vi en väl snygg version lägga ut det här på sociala medier. Känner ni igen er? Kanske. Vem är det som har ansvar för att det ser ut så här? Man måste ta ställning till hur man ser på det här med hälsa och eventuell sjukfrånvaro som arbetsgivare. Och det har Torsby kommun gjort. Vi bryr oss inte om det är arbetsrelaterat eller om saker och ting hör till livet. Utan vi ser på det som är arbetspåverkande. Det man tar med sig in i jobbet och det som finns på jobbet är lika viktigt. För var hamnar sjukskrivningen? Vi sjukskriver oss inte ifrån livet. Vi sjukskriver oss ifrån våra jobb. Sen är det så här att det inte är så himla lätt att leva. Livet är tufft, livet är hårt. Och man kan känna sig riktigt nere.
Men samtidigt så är det helt fantastiskt att få vara i liv. Vi måste våga prata om det här. Våga fråga. En chef behöver inte vara expert på allting. De har mycket uppdrag på sitt skrivbord. Men det ska finnas råd och stöd och hjälp internt HR och externt. Och jag har en chef som har sagt så här. Jag har stora möjligheter att upptäcka ohälsa, men det krävs att man tittar också. Chefsrollen tycker vi är viktig. Och det här med att lägga sig i saker och ting, är det egentligen att bry sig? Och vi ser medarbetare. Vi var in på det förut, att man vill bli sedd på jobbet. Man måste kommunicera med sina medarbetare, samarbeta. Du behöver inte vara ensam som chef, du har medarbetaren själv och du har kollegor. Därför har vi också utbildningen där vi har skyddsombud och arbetsplatsombud. Och så ska vi ha en väl fungerande företagshälsa. Kom ihåg, chefen är inte expert på allt. Men organisatoriska förutsättningar är ju superviktigt. Oavsett hur mycket vi rustar alla chefer med utbildning, med stöd, så krävs det också att ha en rimlig chans att klara av sitt uppdrag. Och det besluten ligger ju ovanför chefens befogenhet. 2016-2017 deltog jag i ett projekt där vi offentliga arbetsgivare såg på första linjens chefer. Via djupintervjuer tog vi reda på hur de uppfattar arbetet med psykisk ohälsa bland sin personal. Vi tog fram ett utbildningsmaterial som finns att hämta på Region Värmlands hemsida. Materialet vänder sig till både chefer och till politik och ledning, för det är där besluten tas. Att jobba förebyggande, det är ett förhållningssätt. Det är någonting man bestämmer sig för. Det tar aldrig slut. Vi kommer aldrig mål. Saker och ting förändras. Vi måste förändras i och med att samhället förändras också. Politik och ledning är såklart jätteviktig. Politiskt styrd organisation. Chef och medarbetare får bli överens om insatsen. Det gäller att HR är med i processen när de tycker att vi behövs. Vi är inte beslutande. Chefen har rehabiliteringsansvar, arbetsmiljöansvar, budget. De ska vara den som beslutar. Företagshälsa kräver vi att ha en bra som ger oss det vi vill ha. Och sen då Försäkringskassan som beslutar om eventuell ersättning. Det är superviktigt att ha en företagshälsa som levererar det ni behöver till er organisation. För 15 år sedan stod det myalgi på våra läkarintyg. Nu handlar det mycket om psykiska sjukdomar. Så där ska de vara med och möta upp behovet, både organisatoriskt och på individnivå. Vi har en superbra företagshälsa. Prestigelöst tar vi fram nya verktyg som är anpassade till våra behov. Vad önskar jag då? Jo, jag önskar mer samverkan. Med vårdcentraler, med läkare som säger kom hit, prata om personens uppdrag. Vad kan vi anpassa? Hur ska vi få tillbaka personen i jobb? Som minskar lidande för personen och som är viktigt för en organisation. Jag saknar Försäkringskassan. Jag vill ha dem med i vår planering. De är jätteviktiga för individen. Det är där de får sin ersättning. Tillsammans planerar vi för en återgång. Och Arbetsförmedlingen. Ibland vid medicinsk omplacering så har inte arbetsgivaren möjlighet att bereda ett annat arbete. Vi behöver människor i arbete i Sverige. Och om Arbetsförmedlingen står med öppna armar så kan vi också se på en omställning. För det är det behov av ibland. Man måste byta yrke. Sammanfattningsvis då. Ledarskap. Aktivt ledarskap för friska medarbetare. Ja, chefer behöver befogenhet. De måste känna att de kan fatta beslut och ha en ledning bakom sig. Kunskap är HR med och bidrar till. Och allt det här, kunskap, befogenhet, gör att chefen blir trygg. Att man vågar kliva in i medarbetarens liv och se på vad gör vi tillsammans. Har du en framtid här i våran organisation?
Och sen naturligtvis jätteviktigt, vi måste ha organisatoriska förutsättningar för att chefer i de här välfärdsyrkena har en möjlighet att utföra sitt uppdrag. Nu fick vi komma tillbaka till människan. Det kändes ju väldigt bra att få, du knyter ihop det här med människors förmågor och samhällets krav och att de måste matcha varandra. Nu har vi pratat, du är i vuxenperspektiv ganska mycket. Men hur ser det ut för våra barn och unga? Lena Nyberg, det finns väl ingen som vet bättre än du hur det ser ut för barn och unga. Utifrån att ditt generaldirektörs arbete på Myndigheten för ungdoms- och samhällsfrågor. Varsågod. Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket för inbjudan och för en fantastiskt intressant förmiddag. Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor har fyra uppdrag. Det är att ha kunskap om ungas levnadsvillkor. Också kunskap om civilsamhällets villkor. Vi betalar ut statliga bidrag och vi har ett internationellt bidrag som skapar förutsättningar för unga att få informellt lärande. För att kunna ha bra kunskap om ungas villkor så finns det ungdomspolitiska uppföljningssystemet som består av lite olika delar. Dels är det statistik, ungidag.se, där det finns statistik bland annat om ungas hälsa. Men sen har vi också ett antal instrument för att försöka spegla vad unga själva tycker och tänker, för det är en viktig del i beslutsfattandet. Och dels har vi fokusrapporter där vi varje år tar fram en rapport om viktiga frågor för unga idag. Men vi har också en attityd- och värderingsstudie och det är den som kanske är mest intressant här idag som visar vilka uppfattningar unga själva har när det gäller både attityder och värderingar och till många samhällsfrågor. Vi har också ett instrument för kommuner och regioner där man kan följa upp hur unga upplever sin situation på det lokala planet. Det är väldigt viktigt att vi vuxna lyssnar till unga själva när vi ska försöka fatta beslut som berör unga. Nu ska vi se. Där kom den. Attityd- och värderingsstudier gör vi var sjätte år. Oerhört intressant. Vi har gjort det sedan 1993. Det gör att vi har ganska bra långa serier där vi kan se hur utvecklingen ser ut. Vi har frågat 16-29-åringar. Men vi har också en jämförelsegrupp med vuxna för att se om utvecklingen ser olika ut. Och den tredje delen av det här handlar om hälsa. Men vi har också ett avsnitt som handlar om just unga syn på arbetsmarknad med tanke på den tidigare inledningen här. När vi fick resultatet kring vilken samhällsfråga som unga tycker är viktigast just nu så blev vi faktiskt förvånade. Vi hade nog trott klimatfrågan, men så var det inte. Den viktigaste frågan som vi kunde se att de här ungdomarna som har svarat på vår enkät hade sagt att den viktigaste frågan det var alltså sjukvård. Det är också en fråga som har gått upp i popularitet bland unga. Medan frågan om skola, utbildning, arbetsmarknad, sysselsättning har gått ner bland de viktiga samhällsfrågorna. Den här enkäten gjordes hösten 18, det vill säga efter valet. Så att det kan naturligtvis vara så att unga fick inspiration från valrörelsen där det pratades mycket om sjukvård. Men vi tror också att det här hänger ihop med det vi ser i studien när det gäller ungas hälsa. För den här bilden är ju den som kanske idag är den absolut viktigaste. Här kan vi se att allt fler unga själva upplever att man har symptom på psykisk ohälsa. Vi säger inte att det här är diagnoser utan det här är vad unga själva upplever. Vi har frågat dem om de har symptom som sover dåligt, ont i huvudet, ont i magen, oro och sådana frågor. Och då kan vi konstatera att den vänstra är ju då unga och den högra är nu då jämförelsegruppen bland vuxna. Och där kan vi se att det finns en oroande utveckling när det gäller den upplevda psykiska ohälsan. Och det hände någonting 2007 eller vid den mätningen som gör att det finns all anledning för oss vuxna att ta det här på allra största allvar. Det finns säkert många skäl till att det ser ut så här. Vi ska titta vidare på vad kan det finnas för skäl.
Vi vet att unga som varken arbetar eller studerar väldigt ofta upplever psykisk ohälsa. Vi vet att unga hbtq-personer är mer representerade i den här gruppen. Men vi kan också se att det är en utveckling som är generell, som är oerhört alarmerande. Vi ser också att det är stora skillnader mellan unga flickor och pojkar. Det drabbar unga tjejer i större utsträckning än killar. Och skillnaden ökar. Vi vet enligt forskning att några av de saker som påverkar ungas vardag, det är naturligtvis sociala medier. Och vi vet att sociala medier kan påverka att man sover sämre. Vi vet att mobbning, hat, hot på nätet är väldigt vanligt och det påverkar naturligtvis också hur unga uppfattar det. Det som är intressant är att det är vanligare att både utövaren är en tjej och också offret är en tjej när det gäller mobbning och kränkningar på nätet. Och vi vet att väldigt många av de unga hbtq-personer vi har, de utsätts för hot och hat på nätet. Tittar vi på åldersspektrat så är det så att de yngsta ungdomarna är de som upplever mest psykisk ohälsa. Det blir lite bättre när man passerar 25. Det här kommer att kunna bli ett väldigt stort problem för oss i samhället. Framförallt för den enskilda individen, för familjen. Men det kommer också kunna bli ett stort samhälleligt problem med stora kostnader om vi inte tar de här signalerna på allvar. Och återigen säga, det här är inte unga som har fått diagnos, men det här är vad de själva upplever. Och det är oroande. Vi har också frågat unga hur de upplever vården. Det gjorde vi inte i den här attitydvärderingsstudien, det har vi gjort i annat sammanhang. Och där man är väldigt tydlig med från unga sida att man skulle vilja ha hjälp och stöd som mera möter unga på deras villkor. Det som vi kanske kallar för lite lågtröskelvård, alltså att man lätt ska kunna komma in, få hjälp och stöd i den situation man befinner sig i. Man tycker väldigt ofta att det är svårt och tar lång tid innan man får det hjälp och stöd som man behöver ha. Om vi kopplar psykisk ohälsa också till fritid, vilket ju är en väldigt viktig del av ungas vardag, så kan vi konstatera att de unga som upplever psykisk ohälsa, de är också mindre nöjda med sin fritid. Medan de som har större nöjdhet med sin hälsa, de är faktiskt också väldigt mycket mer positiva till sin fritid. Och fritiden är som sagt en viktig del. Och det är också så att unga kan uppleva att man har för mycket fritid eller för lite fritid. Killar upplever i större utsträckning att man har lite för mycket fritid. Medan tjejer i mycket större utsträckning tycker att det är brist på fritid och skulle vilja ha mycket mer av fritid. Vad vill unga göra på sin fritid då? Ja, något som inte är så konstigt är ju att unga vill ha kul på sin fritid. Det vill vi alla ha. Men det som också är viktigt för unga, det är att man får lära sig nya saker som intresserar mig. Att jag får uttrycka min personlighet. Och här tror jag det kommer en del saker som vi behöver lära oss utav. Man vill också kunna få umgås med andra personer för att lära sig som har samma intresse och för att lära sig nya saker. Och man vill lära sig saker som man har nytta av i framtiden och bidra till andras villkor. Fritiden som sagt är en viktig del i ungas välbefinnande. Det finns mycket andra saker som påverkar också. Naturligtvis situationen i skolan. Familjen är en viktig del i hur unga mår idag. Men jag tror att vi måste titta mycket på sociala medier, ungas möjligheter att få utöva bra fritidsaktiviteter. Men naturligtvis också ha tidiga insatser för att stötta familjer för att kunna skapa goda förutsättningar för unga. Men fritiden är ju ett sätt för unga att få någon
skön avkoppling, men där man också kan känna en tillhörighet som man kanske inte alltid gör i familjen eller i skolan. Framförallt så har vi ju tagit fram en särskild studie när det gäller unga hbtq-personer där vi kan konstatera att de känner väldigt sällan en samhörighet både i familjen och i skolan. Och där vi också har en grupp med unga som känner olika indikationer och symptom på psykisk ohälsa. Vad är då de vanligaste skälen till att man som ung inte deltar i olika fritidsaktiviteter, sociala aktiviteter eller kulturella aktiviteter? Ja, tidsbrist är ett vanligt skäl, och det är framförallt tjejer då som ju upplever att man har för lite fritid. Men det är också kostnaden för aktiviteten som kan vara ett skäl till att inte delta. Det kan vara att det är för svåra aktiviteter eller att man har svårt att ta sig till en aktivitet. Vårt land är ju stort, och i vissa delar av landet så kan det vara väldigt svårt att kunna ta sig kollektivt till en aktivitet. Och för svår aktivitet, ja, det är ju något som drabbar de unga som har funktionsnedsättningar, där vi vet att väldigt många unga med funktionsnedsättning inte kan delta i fritidsaktiviteter, inte kan känna social gemenskap och därmed också mår sämre utav att man inte har de relationerna. Så det är en av de grupper som är utanför. Och en annan grupp som vi ofta också lyfter fram är ju hbtq-ungdomar. För det är de facto så att de väldigt ofta är exkluderade i många olika sammanhang. För att sluta lite i dur så kan man väl ändå säga att det är ändå så att 60% av våra ungdomar säger att livet motsvarar förväntningarna. 71% är nöjda med livet i sin helhet just nu. Och 74% ser ljust och optimistiskt på framtiden. Men det är klart, vi borde ju alla vilja att det var 100% på alla de här olika delarna. Så det finns en stor utmaning att möta det här problemet så tidigt som möjligt. Tack! Och vi kastar oss raskt vidare för att få höra Folkhälsomyndighetens perspektiv. Anna Besse, du är avdelningschef på Folkhälsomyndigheten. Varsågod. Tack. Tack för möjligheten att kort kommentera då kring friluftslivets betydelse för den psykiska hälsan. Nu ska vi se. Så. Grunden för vårt uppdrag, det är folkhälsopolitiken och det övergripande målet om att skapa samhälleliga förutsättningar för en god och jämlik hälsa i befolkningen och sluta de påverkbara hälsoklyftorna inom en generation. Inom folkhälsopolitiken så definieras 8 stycken målområden. Bland annat pratar man om boende och närmiljö, och man pratar också om det tidiga livet, där delar som psykisk hälsa och tillgång till naturkontakt kommer in. Vi har varit inne på det redan här idag, men det gäller att ha med oss i den här diskussionen och i presentationerna att det finns olika aspekter av psykisk hälsa. Dels den positiva psykiska hälsan med ett gott välbefinnande. Sen förekomsten av psykiska besvär, som till exempel stress och oro, som alla känner och drabbas av i olika delar av livet. Och sen när det är så pass allvarliga tillstånd så att det uppfyller kraven för en psykiatrisk diagnos. Vi har också idag varit inne på utvecklingen, och där naturligtvis då utvecklingen framförallt bland barn och unga när det gäller de självrapporterade psykiska besvären går i fel riktning. Vi hörde av inledningstalaren så refererade till skolbarns hälsovanor som är en av myndighetens undersökningar. Här är en annan som är nationella folkhälsoenkäten Hälsa på lika villkor. Och det är då framförallt i den yngre gruppen, yngre vuxna och sen också ungdomar som vi ser den mest negativa utvecklingen.
Som sagt, psykisk hälsa och också då friluftsliv eller naturkontakt kommer in i väldigt många olika delar i samhället och de politiska målen. Vi har också att titta på att flera av de här målen går in i varandra och där vi kan nå synergieffekter. Det är också så att kan vi skapa tillgång till naturkontakt och friluftsliv så kommer det troligtvis vara ett sätt som kan bidra till att vi uppnår de globala hållbarhetsmålen. Sveriges friluftslivspolitik. Det övergripande målet är att stödja människors möjlighet att vistas ute i naturen och utöva friluftsliv. Folkhälsomyndigheten är ansvarig samordnande för ett av målen i friluftslivspolitiken som är ett friluftsliv för god folkhälsa. Som innebär att människor ska ha möjlighet att vara ute och vistas i naturen. När vi tittar, när vi tänker friluftsliv så ser vi nog ganska olika bilder framför oss. Det kanske är lätt att tänka just att man ska bestiga Kebnekaise eller något för att nå friluftslivet. Men här vill vi lyfta det vardagsnära friluftslivet. Det vardagsnära friluftslivet. Och här på bilden ser vi ett antal exempel som där vi kan skapa möjlighet för aktiviteter, för naturkontakt, men som också skapar möjlighet till fysisk aktivitet i vardagen. De allra flesta människor i Sverige idag bor i olika tätorter eller städer. Och vi behöver skapa förutsättningarna där människor bor och verkar. Tittar man då på friluftslivet och det samband med ökat välbefinnande, och vi börjar med den positiva aspekten av psykisk hälsa, så är ju det här ett område som inte är helt enkelt att beforska. Magnus Svartengren presenterade tidigare också det här med utmaningarna kring att utföra randomiserade kontrollerade studier vid arbetsplatser. Här är också ett område. Men vi kan konstatera att det kommer mer och mer kunskap om naturens betydelse för hälsan och för också då den psykiska hälsan. Bland annat så är det en nyligen gjord studie som visar att vid minst 2 timmars vistelse i naturen i veckan så har vi ett ökat välbefinnande. Det finns också en stor systematisk litteraturöversikt som har inkluderat 97 stycken originalstudier och där vi kan se att en majoritet av studierna visar på ett ökat välbefinnande och en knapp tredjedel visar så att säga, på varken eller. Man tittade också där specifikt på barn och unga och man kan säga att forskningen i de här studierna pekar på en ökad självkänsla, en ökad självförmåga, en ökad resiliens eller återhämtningsförmåga och också en ökad kognitiv förmåga. Det finns också studier som tittar på sambandet med psykisk ohälsa, om vi hade med den positiva aspekten innan med välbefinnande då, men med psykisk ohälsa. Så finns det dels en systematisk litteraturöversikt som har inkluderat 28 studier som har tittat på depressiva symptom bland vuxna. Och där man kan se att om man tittar på så att säga, interventioner med så kallade skogsbad, att exponeras för naturen, vara i naturen, att man ser en minskning av depressiva symptom. Också i den här systematiska litteraturöversikten som jag nämnde tidigare så tittade man också specifikt på förekomsten av stress och stresssymptom. Och där kunde man också konstatera en minskning av stress. Så förutom då att forskningen pekar på ett ökat välbefinnande, en ökad återhämtningsförmåga, till viss del också en ökad kognitiv förmåga och en minskning på symptom på stress, så ska vi också ha med oss att naturkontakt underlättar social interaktion och främjar fysisk aktivitet. Det är också så naturligtvis att en social interaktion och fysisk aktivitet i sig kan vara delar som
påverkar och förbättrar den psykiska hälsan. Men som det tycks förklaras inte hela sambandet av de delarna. Som sagt, folkhälsopolitikens övergripande mål är att skapa samhälleliga förutsättningar för en god och jämlik hälsa och sluta de påverkbara hälsoklyftorna inom en generation. Då är det så att om vi tittar på den här bilden så har samhället genom folkhälsopolitiken ett ansvar att skapa förutsättningar för människor att kunna ta sitt eget ansvar för sin hälsa. Den här uppförsbacken är olika brant för oss alla. Och samhället har då en möjlighet att minska den här lutningen. Och en del i det här kan vara att naturkontakt kan bidra till våran hälsa. Tack. Tack så mycket. Och det var skönt att höra att det som vi känner är bra, att det faktiskt forskningen också säger det. Nu har vi tagit oss igen ett långt pass där jag tycker att vi verkligen har lyft fram det här att vi behöver ett hälsofrämjande samhälle och vi behöver rusta individerna. Och Anna, du sa att det skulle vara möjligt att nå målen i Agenda 2030 om vi bara tillsammans gör det som vi redan har bestämt att vi ska göra. Så mitt förslag är, fundera över det, prata med varandra om det under kafferasten som vi har till nu, för det är kaffe nu. Ja. Och då har vi säger 20 minuter så att vi verkligen är på plats här igen 17:55. Precis, jag ställer den här också. Är det så att vi får prata i den då, båda två, ja? Och så ska vi se. Vadå? Vi kommer inte se den bilden bakom. Nej, men det får vi titta. Ja, det kommer vi inte kunna se. Nej, det kommer vi inte kunna se. Så kanske. Vi gör så. Så den som talar får, kan man skifta den? Lite så, jag breddar den. Så den som talar får liksom då, ja, frågan är. Ja, vi får se hur vi flyttar den sen. Men det enda vi behöver se det på är väl denna egentligen. Men ska du lägga den? Ska du, vi gör så här, Michel. Vi lägger texten där, ja. Ja. Men du är ju skitsmart. Alltså, herregud, det är klok. Här är någon som sa, lycka till nu, hälsa och så gott. Vi hejar, vi önskade att vi var där. Dagens agenda. Nej. Nej, det blir bra. Ja. Skitsamma. Ja.
det var något mer. Så. Och sen... Ja. Vi måste ha den här för att vi har alla våra kommentarer i den. Och vi... Ja, men har de pratat med dem att hjälpa er? Nej, ni vi, har den vi, här, vi ska ja. Ha den bredvid. Vi så att vi skiftar ändå på den här. Vi står här båda två. Ja. Vi ska vara så här kärleksfulla. Ja. Det är så vi gör i Skåne. Ja. Då tänker jag att jag bara liksom introducerar med att även om man gör det allra bäst hälsofrämjande och har ett som man kan och även om det liksom röstar i vila så kommer det vara en del som hör igen. Ja, precis. Och vi ser ju då ändå, vilket ju inte är så konstigt med de här siffrorna, att det är allt fler som söker. Det jag tänker som vi inte har med alls i programmet idag, det är ju föräldrastöd. Har ni någon? Vi har skrivit det här. Jag tar upp det från barnens röster. För jag ska prata som om jag är ett barn. Och då kommer jag säga, ni behöver hjälpa oss. Våra familjer, vi splittras. Vi behöver stöd, vi behöver förbereda oss. Ni behöver hjälpa oss, våra syskon och våra föräldrar. Så jag kommer ha en som säger det, men jag säger inte hur de skrev dem. Jag säger bara, vi splittras, ni måste hjälpa våra familjer. Ja, vi tar med precis. Och ju yngre man är. Ja. För att jag har ju bara sammanställt utifrån vårt material från patientfrån brukarevision. Så det är ju direkt bra. Ja, det är jättebra. Ja. Så det var det som jag kände saknas. Så ska jag försöka komma ihåg när jag knyter ihop efter det där. Och säga också att det handlar om psykisk hälsa hela livet. Och att den här gången har vi inte varit äldre. Annars kommer det vara någon som skulle bli. Jag kan inte gärna begära att ni från vår psykiatrisidan och första linjen för barn och unga ska ta upp äldre perspektiv. Jag kan säga, vi är en paraplyorganisation, NSPH Skåne, för jag kan ju säga, vi är en paraplyorganisation med olika patienter, anhöriga och brukarföreningar. Allt ifrån de som fokuserar på barnens del, fast det har vi så inte, utan det gör man i vuxenföreningen. För vi har ju fått med Riksföreningen äldres hälsa. Ja, men kan ni få med föräldrarna så ska jag försöka med äldres psykiska hälsa. För vi har ju dem i NSPH Skåne. Ja, för farbror som var först tog integration. Nej, men vi ska försöka. Vi påminner varandra. Och sen ska ni liksom slappna av bara. Alltså, och tänk att ni berättar det här för mig. Känner ni mig? Och för varandra. Och sen kommer ja, jag fokuserar på dig. Ja. Jag pratar med dig. Det blir jättebra. Okej, nu ska vi gå på toaletten och sånt. Ja. Absolut. Ska jag just när jag sa det? Ja, då jag tänkte. Du får toka. Ja, precis. Jag har frågat just. Ja.
tror jag Mattias kan fixa till dig. Mattias, du har ju tillgång till OH-bilderna. Kan Lennart få dem digitalt sen? Vi kan mejla över dem. Ska vi hälsa så gott från Pernilla som hans väg precis. Jag skämmer mig, tack. Vad ska jag stå? Du kan stå på den sidan om det är okej. Ja. Så kan jag liksom söka upp detta knapparna. Du trixar med det. Ja, om det är okej. Så ser du lite där och så om du kan kanske. Anmälan. Efter den första bilden så kan vi flytta den lite. För vi kommer bara höra denna sen. Ja. Mm-hmm. Eller hur? Ja. Åh oh, gud. Mm. Vad har du gett mig in i? Ja, vad har du gett mig in i? Precis. Okej, så du kan börja i den här kameran nu, de är över. Mycket bra. Mm. Så vilken vinkel du tycker är bra, om du tar väl vad den är. Mm. Men det känns ändå tryggt i liksom energin här inne. Ja, gud ja. Alltså det känns som en väldigt fina människa. Och så ska vi se, då har vi på oss 30. Ja, det är därför 5, jag tänker 10, att vi 15, 20, där. 11. Så vi får koll på den. Så jag tänker att vill du kanske ställa dig upp så här när halva tiden har gått? Nej, men så vi börjar här och sen säger 5, 10, 15, 20, så det är när den är uppe på 11. Ja, jag tycker det känns tryggare där du står. Gör du det? Men jag är lite längre så om jag ska behöva titta upp så. Jaha, så du kanske också behöver titta så. Ja. Så jag tror om det är okej för dig så står jag. Mm. Ja, vi skiftar, vi bara. Jag trodde att det inte var så mycket strålkastare, men det känns när man står här uppe ändå. Men du ser fin ut, vad fin hy. Jag har försökt täcka mina bullor. Det är sånt man får. Nej, men alla är på väg. Det låter inte dumt, tycker du, när man pratar sig utifrån barnen. Jättebra. Det är jättefint. Det är jättebra. Nej, jag är så osäker. Jättebra. Nu står vi här tillsammans med mig och det är bara du som pratar till. Det gör vi gärna. Vi pratar till Inge. Lite ja, men det är ändå många här som väljer att kolla. Ja, men det tar vi på listan. Så man behöver ju inte. Nej. Var de länge sedan? Du hade ju några forskare. Ja, precis. Men jag sa, det var så att vi olika saker. Vi berättade om oss. Det blir besök. Och sen så. Så nu får vi ligga med Riva Sten. Lagets agent. Någonstans. Det är inte här heller. Nej, de har inte satt på ljudet någonstans. Ja, det har behövt lite vatten. Det hörs inte någonstans. Ja, nu har jag fått kontakt. Och då ska vi förhoppningsvis få igång den. Då är det dags att samlas igen. Det är inte så högt, tycker jag. Vi har pratat om hur vi utvecklar omgivning, samhället. Det viktiga i den delen att ett hälsofrämjande omgivning och samhälle. Vi har pratat en del om hur vi rustar individerna. Men även om vi gör allt hälsofrämjande på bästa sätt och även om vi rustar individerna med förebyggande insatser så kommer det vara en del som behöver hjälp.
Och därför så har vi Linda Velin som är verksamhetschef för barn- och ungdomspsykiatrin i Region Skåne och Michelle Nilsson. Och du är ordförande i Nationell samverkan för psykisk hälsa, NSPH brukar vi ofta förkorta det, i Skåne. Precis. Varsågoda. Ni ska stå här tillsammans och hjälpas åt. Ja, kommer vi göra. Tack så jättemycket. Vi är väldigt glada över att vi blev inbjudna hit och får möjligheten att prata om denna viktiga fråga, våra barn och ungas psykiska hälsa och hur vi kan främja. Är det, hörs det dåligt? Ska jag liksom... Nej, det är nog någonting där uppe som de behöver göra. Ja. Det känns... Okej. Att vi får möjligheten att prata om denna viktiga fråga, hur vi tillsammans kan främja psykisk ohälsa och behandla psykisk ohälsa hos barn och unga utifrån Agenda 2030. Och jag heter då Linda Velin och är verksamhetschef inom barn- och ungdomspsykiatrin i Skåne. Och vid min sida, så vi gör detta tillsammans, har jag då Michelle som... Ja, Michelle Nilsson heter jag. Jag är ordförande för NSPH Skåne, precis som Ing-Marie berättade. Kort så är vi en paraplyorganisation med olika patient-, brukar- och anhörigföreningar. Idag är vi totalt 12 stycken anslutna till oss i Skåne. Och vi kommer gå över här till dagens agenda då. Linda kommer börja prata lite om BUP, förebyggande och tidiga insatser, rätt vårdnivå utifrån behov. Därefter kommer jag gå in på NSPH Skånes del och tala kring rösterna från våra barn och unga. Vi kommer beröra brukarrevision som är en extern utvärdering av psykiatrins verksamheter som utförs av egenerfarna i alla led. Vi kommer också beröra patientforum som är en metod för kontinuerlig insamling av vårdupplevelser bland inneliggande patienter. Vi kommer även att ta upp vinster med samarbete, hur vi främjar psykisk hälsa bland barn och unga och hur vi möter framtidens behov och utmaningar. Okej, om vi då börjar lite kring hur vi ska tänka med förebyggande insatser så kan man säga att flera rapporter har ju då visat att barn och ungdomars lindriga till måttliga psykisk ohälsa ökar dramatiskt i samhället. Fler barn än någonsin söker sig till barn- och ungdomspsykiatrin och då gäller det både specialistnivå och primärvårdsnivå. Och samtidigt så har aldrig så många barn och unga fått hjälp som nu inom barn- och ungdomspsykiatrin. Och trots detta så ser vi att vi har köer och inte räcker till. Det produceras mer vård idag än vad det någonsin har gjort. Och mellan 2016 och 2018 så ser vi en 18% ökning av besöken som sker inom barn- och ungdomspsykiatrin nationellt. Jag tycker detta är viktigt att ha med sig in i den här föredragningen för att det här kan vi inte göra ensamma utan detta måste göras tillsammans. Vi behöver förebygga genom tidiga insatser. Vi behöver finnas till på olika nivåer i samhället. Och den här pyramiden försöker jag illustrera detta med. I Skåne försöker vi att arbeta utifrån att erbjuda insatser på rätt vårdnivå. För vi har en möjlighet att kunna erbjuda insatser både i den första linjens barn- och ungdomspsykiatri som är en primärvårdsnivå. Och den specialiserade inom samma organisation. Men ni ser ju att det behövs mycket mer än både bara hälso- och sjukvårdsdelen för att möta detta stora behov som finns. Vi behöver insatser av olika aktörer och det är komplexa behov som innebär att barn behöver finnas i vår allas verksamhet över tid. Viktigt att ha fokus på att de insatser vi behöver erbjuda ska vara utifrån barnets behov. Det är lätt att tänka, vad kan vi erbjuda? Vad har vi att erbjuda? Svårt sjuka barn behöver oftast också intensifiera sina insatser. Alltså att man ökar upp
möjligheten att möta upp. Vi brukar kalla det inom barnpsykiatrin för mellanvårdsinsats. Alltså att man inte kräver heldygnsvård men att man behöver lite mer än den traditionella öppenvården. Det är viktigt att vi tänker utifrån ett barnperspektiv och arbetar utifrån barnets perspektiv. Alltså att vi jobbar utifrån barnkonventionens intention fullt ut. Och inom barn- och ungdomspsykiatrin så har vi försökt att tänka patienten i fokus. Vi har försökt att göra en karta som beskriver hur vi utvecklar verksamheten utifrån ett helhetsperspektiv. Jag ska visa det på denna bilden här. Jag vill inte att vi behöver inte komma ihåg allt som illustreras på denna bilden. Men vi har försökt att göra en karta för att förtydliga för våra medarbetare och våra patienter och samhället hur man så att säga kan jobba med olika vårdnivåer och processer inom vårt gemensamma system. Och detta är då, de processerna är ju alla i syfte att hjälpa barnen utifrån vårt gemensamma uppdrag och utifrån barnets behov. Och det är viktigt att beakta att utveckling, forskning, utvärdering behövs i en välfungerande organisation. Och där är barnen och ungdomarnas röster oerhört viktiga för att vi ska jobba med kontinuerlig förbättring och förändring. Så, då går vi över till nästa del. Mm. Jag funderade ett tag på om jag skulle börja med att berätta vad vi i NSPH Skåne hade att erbjuda för metoder för att kunna lyfta då patientperspektivet. Men jag känner att idag är frågan så pass, ja, detta området är väldigt viktigt. Och det viktigaste att höra här är egentligen rösterna från våra barn och unga. Så det jag kommer gå igenom nu har samlats in från brukarrevisioner i Skåne då, som vi har gjort inom barn- och ungdomspsykiatrin. Men också från patientforum. Sammanfattningsvis kan man väl säga det så här. Vården bör formas utifrån våra behov och inte vi utifrån era. Mm. Jag minns en situation när jag skulle ha ett patientforum inom barn- och ungdomspsykiatrin. Där jag träffade en liten flicka. Hon hade kommit dit för att hon hade någonting hon ville berätta för oss. Detta var inte första gången hon var i kontakt med vården eller med någon vuxen hon sökte hjälp hos. Hon kunde inte direkt öppna upp sig och hon höll mycket, mycket inom sig. Vilket gjorde att hon hade en omöjlighet till att bli fri. Men hon berättade att hon hade legat på sitt rum en dag. Och där hade kommit in en kvinnlig skötare. Denna kvinnliga skötaren hade inte sagt så mycket när hon kom in i rummet. Men hade satt sig bredvid sängen nere på golvet. Flickan satt kvar och skötaren började prata. Hon berättade om en utmaning hon själv hade haft och också hur hon hade tagit sig därifrån. Det blev inte jättemycket dialog till en början, men när denna flickan fick reda på att vi hade patientforum inne på Heldingsvården så kom hon dit för att berätta. Och jag sammanfattar det kort här. Ett enda samtal med oss kan förändra allt. Det kan rädda vårt liv. Detta var första steget på hennes resa att bli fri. Och vi har flera röster som berättar hur vi faktiskt kan hjälpa våra barn och unga. Men vi måste våga fråga. De lyder bland annat så här. Medicinering är inte hela vårdbehovet eller alltid det mest behövda. Vi behöver värme, vi behöver en kram och vi behöver någon som lyssnar. Behandla oss respektfullt även om vi vårdas under lagen om psykiatrisk tvångsvård. Vi är i en utsatt situation. Och oavsett om vi är här frivilligt eller under tvång så behöver vi bli behandlade som fria människor. Ge oss mer tid med någon som bryr sig, någon som ser oss och någon som hör oss när vi inte talar. Se oss som en helhet. Väv in både det mentala, själsliga och det fysiska under vår behandling. Kontinuitet i relation till läkare. Det skulle rädda oss från att slippa återuppleva traumatiska upplevelser om och om igen. Vi vill inte vara fast i det som har skadat oss. Pratar vi inte med varandra? Vi önskar en ömsesidig kommunikation där våra åsikter och behov tas tillvara. Vi har också saker att bidra med även om vi är unga. Vi tycker att övergången till vuxen är extremt skrämmande.
liksom våra föräldrar gör. Vi behöver hjälp med förberedelser. Vi behöver inte bara veta att det ska ske. Vi vill ha vårt stöd samlat under ett och samma tak. Vi vill inte behöva vända oss till flera olika. Vi vill ha jämlik vård oavsett vem det är vi möter, var vi befinner oss eller vilken ekonomisk situation vi befinner oss i. Vi behöver också hjälp från flera olika håll. Vi behöver er vuxna på vår fritid, i skolan och inom vården. Vi önskar att ni pratar med varandra så att ni kan möjliggöra en hoppfull framtid för oss. För just nu så ser vi inte den hela tiden. Vi känner oss väldigt lugna och tillfreds när vi märker att det är mycket vårdpersonal tillgänglig. Det är viktigt att ni lyssnar. Vi ber er att ta hand om våra familjer. Vi splittras dagligen. Hjälp oss, hjälp våra syskon och hjälp våra föräldrar. Ibland hatar vi oss själva så pass mycket för det vi orsakar dem vi älskar, att vi inte längre vill finnas till. Hur kan ni hjälpa oss att inte skada oss själva eller andra längre? Och slutligen, lämna mig inte. Jag behöver er alla, inte bara en. Jag vill inte längre vara ensam eller inlåst med mörkrets mest fruktansvärda demon. Hjälp mig att finna vägen ut, för jag kan inte se. Så det var rösterna då från våra barn och unga. Vad kan vi? Skiter du där? Vad kan vi då i patient, brukar och anhörig i rörelsen göra? Jag tänker sammanfatta kort, precis som barnen här, att vården behöver formas utifrån samt kring våra barn och ungas behov, inte tvärtom. Jag önskade att det fanns en av de här med oss idag som faktiskt kunde tala för det perspektivet, och jag hoppas jag inte har gjort dem besvikna när jag fått fram deras åsikter. Men vi har brukarrevision, som jag benämnde lite kort innan, som vi använder för att just kunna lyfta inom psykiatrin samtligas röster och patienter som kommer i kontakt. Och i denna brukarrevision, det är en extern utvärdering som innebär att personer med egen erfarenhet utför denna i alla led. De tar fram intervjufrågor, de utför intervjuerna, de sammanställer resultaten och även väljer ut utvecklingsförslag. Dessa här redovisas för den verksamhet där man har gjort revisionen. Verksamheten väljer då ut några utvecklingsförslag att jobba vidare med, som de sen återrapporterar på ett återbesök cirka ett halvår till ett år senare. Då får vi veta hur har det gått, vad har ni gjort. Allt detta här publiceras offentligt. Detta gör att transparensen blir stor och trovärdigheten blir väldigt hög när det är de egenerfarna som faktiskt utför brukarrevisionen. Så jag har lagt till där nere, ni kan hitta alla våra brukarrevisioner på nspskåne.se. Patientforum då, som vi har inom heldygnsvården, det är en löpande dialog där vi samlar in vårdupplevelser och feedback. Så vi kan utveckla vården utifrån ett patientperspektiv. Underlaget är ständigt uppdaterat. Så att på flera olika håll har vi patientforum en gång i veckan, andra varannan vecka och i särskilda fall en gång i månaden. Vinster då med det här? För psykiatrin, självklara vinster är absolut att man har ett samlat material för verksamhetsutveckling som faktiskt är baserat på patientens verkliga behov. För patienterna, genom metoder som patientforum och brukarrevision, återtar patienterna en del av egenmakten genom att få möjlighet att påverka såväl sin egen vård men även vården för de som kommer efter. För NSP och Skåne, vi får ett representativt underlag att analysera och kan därigenom framta nyttiga kvalitetsutvecklingsförslag till verksamheterna där vi då har dessa metoderna och då utifrån ett patientperspektiv. Tillsammans då, allihop, jag hoppas att alla känner att detta är det vinsten vi har allesammans. Det är att vi höjer statusen på patienternas erfarenheter i relation till forskning och profession. Och därmed bidrar till ett arbete utifrån evidensens tre ben. Mm? Jättefint. Absolut.
Det är ju så att hur främjar vi då psykisk ohälsa och hur kan vi arbeta? Det är mycket fokus på tillgänglighet och det är viktigt med tillgänglighet, men det är också viktigt att säkerställa att ungdomarna får de insatser som man i nationella riktlinjer och vårdprogram har tagit fram. Att kunna ge råd och stöd samt kortare psykoedukativa insatser direkt. Och det behöver inte vara IRL utan det kan vara digitalt. Men att man får den här direkta tillgängligheten och att tillgängligheten inte behöver vara ett besök. Den tycker jag är oerhört viktig att jobba vidare med. Barn- och ungdomspsykiatrin har ett stort ansvar att få ta ett stort ansvar. Men här behövs ett helhetsgrepp. Hela samhällets ansvar. Fler måste engageras och vi behöver göra det tillsammans för att vi ska kunna tillgodose våra barn och ungas behov på ett adekvat sätt. Många barn behöver finnas inom våra olika verksamheter över tid. Problemen kan vara komplexa och det är inte lätt att göra prioriteringar. Därför behöver prioriteringar ligga prioriteringar uppfattas som rättvisa och bygga på principer och vården måste kunna vara jämlik. Det är viktigt att vi jobbar vidare med detta, tar fram nationella forum för de här sakerna. Vi har jobbat i Skåne med att försöka samla våra krafter. Vi hade en kraftsamling gemensamt med olika aktörer som finns kring barn och ungas hälsa i december. En väldigt bra dag som skapade engagemang och kraft för framtidens gemensamma utveckling. Jag går vidare till nästa bild. Och det är en avslutande bild från oss där vi ska försöka att ta den sista minuten med lite återkoppling på hur möter vi framtidens behov och utmaningar. Ja, vi har fått komprimera en hel del inför denna presentationen. Det har varit en stor fråga. Vi vill börja med att säga att unga psykiska ohälsa är bred och samhället har ett gemensamt ansvar. Och det inkluderar förskola, skola, socialtjänst, vård men även relevanta delar av civilsamhället. Det krävs en nationell handlingsplan för hur samhällets olika aktörer ska jobba långsiktigt för att fånga upp barn och ungas psykiska ohälsa och funktionsnedsättningar. I denna ska det ju definitivt innehålla adekvata insatser som man kan nyttja. Mm. Sen är det också viktigt att vi kompetensutvecklar vårt samhälle idag. Så att man har en kunskap om psykisk ohälsa så man kan hantera den när den väl är där. Men också innan den är där. Så att vi kan jobba mer förebyggande. Att barn och unga får rätt hjälp tidigt och från rätt huvudman. Så det kanske får bli vår avslutande replik och säga så här att det känns jättegott att vi har fått vara i detta sammanhang för vi har alla samma tankar och tillsammans så tror vi att det är möjligt. Mm. Ja. Tack så mycket och vi är extra tacksamma för just barnens röster för det är inte så lätt att få med det. Men jag tycker att vi fick en väldigt bra bild. Barn är kloka, eller hur? Ja. Nu ska vi fortsätta lite grann på psykisk hälsa hos elever och studenter. Så nu pratar vi om kanske lite äldre barn. Varsågod Ylva Brännström Almqvist. Du är docent på Institutionen för folkhälsovetenskap Stockholms universitet. Och du inleder det här passet. Varsågod. Tack så mycket. Jag vill börja med att tacka för inbjudan att komma hit här idag. Och det är ju så att barn och unga spenderar den största delen av sin vardag i skolan under många års tid. Och därför kan det tyckas ganska självklart att skolan kan påverka deras psykiska hälsa. Men vad säger forskningen om på vilka sätt detta kan ske? Det är framförallt det som jag kommer att fokusera på här idag. Jag kommer också kort gå in på hur allt detta spelar in för det övergripande folkhälsopolitiska målet. Att skapa förutsättningar för en jämlik hälsa. Så för elever kan skolan sägas innefatta två huvudsakliga dimensioner. Dels skolan som arbetsmiljö där fokus ligger på skolarbete.
och skolan som social miljö där relationsarbetet står i centrum. Skolan som arbetsmiljö handlar förstås väldigt mycket om prestationer och betyg. Men arbetsmiljön reflekterar även vilka krav som ställs på elever, liknande situationer för vuxna. Höga krav kan vara stimulerande men kan också upplevas som stressfyllda. Huruvida höga krav påverkar den psykiska hälsan negativt beror ofta på andra faktorer, som till exempel huruvida eleven också upplever sig ha bristande kontroll över sin skolsituation eller bristande stöd i skolarbetet från föräldrar och lärare. När det gäller skolan som social miljö så är det samspelet mellan elever som är av intresse. Detta samspel kan uttryckas genom popularitet, vänskap, status. Att till exempel vara omtyckt, accepterad och respekterad är aspekter som är positiva för den psykiska hälsan, medan uteslutningar, kränkningar och mobbning har negativa konsekvenser. Men det är inte bara elevens egen situation gällande betyg, krav, vänner eller status som påverkar den psykiska hälsan och välbefinnandet. Hur det fungerar i kamratgruppen i skolklassen eller skolan i stort har en betydelse som sträcker sig utöver detta. Exempelvis visar forskningen att det i skolklasser med ett gynnsamt klassrumsklimat finns en högre grad av samhörighet och demokrati där positiva attityder och beteenden produceras. Tvärtom är ett negativt klimat kopplat till konflikter, konkurrens och tydliga statushierarkier, vilket i sin tur leder till en sämre fungerande skolklass med låga nivåer av stöd, gemenskap och engagemang. Och i sådana här miljöer kan också mobbning förekomma. Men givetvis är det också så att skolmiljön i termer av arbetsmiljö och social miljö överlappar. Trots allt äger ju lärandet rum i precis samma situationer som elevernas arbete med att ordna det sociala livet i skolan. Och just sambandet mellan skolresultat och kamratrelationer har beforskats i mängder av vetenskapliga studier de senaste 70 åren. Och de här studierna visar ganska entydigt att om inte relationsarbetet får goda förutsättningar och fungerar väl så blir det heller inga bra resultat. Och man kan ju tänka sig att vad som händer i skolklassen i termer av vänner och status och popularitet kanske har betydelse för barn där och då. Men många studier visar också på att det finns långsiktiga konsekvenser, inte bara för hälsa och betyg och utbildning utan för arbetslöshet, för dödlighet och så vidare. Så att det finns viktiga och långsiktiga konsekvenser att ta hänsyn till. Så med detta som utgångspunkt tänkte jag gå in på hur skolan spelar roll för ojämlikhet i barns och ungas psykiska hälsa. Och vi vet ju sedan länge att barn som växer upp under ogynnsamma familjeförhållanden, till exempel när det gäller socioekonomisk status, har överlag en större risk att erfara problem i skolmiljön, både när det gäller skolarbetet och relationsarbetet, vilket i sin tur då kan leda till psykisk ohälsa. Man kan se det här som en riskkedja eller som ringar på vattnet som har sitt ursprung i barnets socioekonomiska uppväxtvillkor. Många skulle också tolka det här som ett tecken på att skolan reproducerar ojämlikhet. Men faktum är dock att betydelsen av skolan för elevers psykiska hälsa går bortom familjens socioekonomiska situation. Det rör sig delvis om olika processer. Och det betyder att många barn, trots att de objektivt sett har sämre förutsättningar, lyckas bra med skolarbete och med relationsarbete, vilket då bidrar positivt till deras psykiska hälsa. Och här kan vi tala om skolans kompensatoriska roll och dess potential att bryta ojämlikhetsprocesser. Men skolor har ju förstås väldigt olika förutsättningar att ta sig an detta kompensatoriska uppdrag. Och ett nyligen avslutat forskningsprojekt vid Institutionen för folkhälsa och vetenskap, Stockholms universitet, så tog vi avstamp i de senaste decenniernas strukturella reformer av skolan. Vilka reflekteras bland annat i förändringar av lärares arbetsvillkor, skolors organisation och ledarskap och skolsegregation inte minst. I flera studier har vi nu kunnat visa att dessa aspekter har påverkat elevers arbetsmiljö, sociala miljö och psykiska hälsa. Och för den som är intresserad av att veta mer om det här projektet och de specifika studierna så vill jag tipsa om en avhandling som kommer att försvaras i maj vid vår institution.
Så för att då sammanfatta. Jag skulle återigen vilja lyfta fram vikten av att se skolan både som en arbetsmiljö och en social miljö för elever av väldigt stor betydelse för deras psykiska hälsa. Även om skolans kanske främsta uppgift är att utbilda barn och unga och vi vet att skolresultat, höga betyg, är en central del av skolans kompensatoriska uppdrag så riskerar också ett allt för ensidigt fokus på att höja elevers betyg utan att ta hänsyn till hur detta påverkar skolmiljön i övrigt, att underminera den psykiska hälsan. Och slutligen då, skolans betydelse i arbetet för en god och jämlik hälsa kan inte nog understrykas. Men detta kräver också att skolor har de rätta strukturella förutsättningarna för att bedriva preventivt och hälsofrämjande arbete. Och där vill jag också lyfta fram vikten av en hela skolan-ansats där man involverar all personal och eleverna i det här arbetet. Och inte minst har en välfungerande elevhälsa. Så tack för att ni lyssnade. Tack så mycket. Ja, det var skönt att höra så tydligt och klart om skolans betydelse och skolans roll. Och nu ska vi få träffa tre företrädare. Och jag tänkte nästan be er komma upp alla tre, eller jag tänker be er komma upp alla tre på en gång. För nu kommer de att, det blir liksom av lite av en manifestation här när ni står bredvid varann. Och så har ni ändå varsin talartid. Och det är Matilda Strömberg som kommer upp först här tror jag. Ordförande för Sveriges förenade studentkårer. Och så Jenny Gustafsson, förbundsordförande för Sveriges elever och Svea. Och Ebba Kock, ordförande i Sveriges elevkårer. Men varsågod först Matilda. Tack så mycket. Mitt namn är Matilda Strömberg och jag är ordförande för Sveriges förenade studentkårer. Sveriges förenade studentkårer representerar över en kvarts miljon studenter. Och jag ska prata om psykisk ohälsa bland studenter. Mer än hälften av alla studenter upplever ängslan, oro eller ångest. Högskolestudenter mår sämre än yrkesarbetande. Samtidigt som högskoleutbildade senare i livet mår relativt bra. Det är välkänt att studenter är överrepresenterade inom psykisk ohälsa. Det är välkänt och jag behöver inte stå här idag för att ge problembilden. Istället vill jag prata om orsaker. Vad är det som gör att just studenter har mer problem med psykisk ohälsa än andra? Varför är just studenter mer drabbade? Vi tror att en viktig faktor är arbetsmiljön vid våra utbildningar. Tempot och kraven i utbildningarna är ofta en källa till ohälsosam stress. Universitet och högskolor omfattas av samma arbetsmiljölagstiftning som alla andra. Och enligt arbetsmiljölagen är studenter att likställa med arbetstagare. Reglerna innebär att universitet och högskolor måste sörja för en sund arbetsmiljö med en rimlig arbetsbelastning och förebygga ohälsosam stress. Men ingen bevakar att lärosätena jobbar med sitt arbetsmiljöansvar på ett bra sätt. De senaste 40 åren har Arbetsmiljöverket utfärdat mer än 200 föreskrifter om arbetsmiljö. Några handlar om särskilda branscher. De flesta handlar om hur arbetsgivare ska hantera särskilda risker. Studenter utgör ungefär 5% av det som arbetsmiljölagen gäller. Så då är frågan, hur många av Arbetsmiljöverket mer än 200 föreskrifter tror ni vänder sig till specifikt universitet och högskolor? Det är noll. För att studenter ska garanteras en sund arbetsmiljö så behöver universitet och högskolor få bättre stöd för att veta hur de ska minimera riskerna. Om ingen tar ansvar för studenternas arbetsmiljöarbete så kommer studenter fortsätta drabbas av psykisk ohälsa i högre utsträckning än andra. En annan källa till stress för många studenter är bostadssituationen och privatekonomin. Många studenter bor i tillfälliga boenden, i andra hand eller inneboende. Att ha en otrygg bostadssituation i några veckor i samband med en terminstart är stressigt nog. Men att ha en ohållbar boendesituation i flera år innebär en långvarig stress. För många studenter blir det en grogrund för psykisk ohälsa. Många studenter måste jobba parallellt med studierna för att få en hållbar ekonomi. Det är ofta tidskrävande, stressigt och utmattande att rusa mellan föreläsningar och jobb. Många av de studenter som jobbar vid sidan om får inte tillräckligt tid för återhämtning. Det finns nog ingen universal lösning för att råda bot på studenternas ekonomiska stress. Men med ett utvecklat bostadsbidrag skulle många kunna andas ut. Och på sikt behövs det även satsningar inom studiemedlet. Det finns flera andra problem som påverkar studenters psykiska ohälsa. Till exempel sexuella trakasserier inom akademin och ensamhet.
Och som ni märker har jag mycket att prata om. Det finns många orsaker. Och det är inte min mening att vara spretig. Men problemet med studenters psykiska ohälsa är mångbottnat. Studenters psykiska ohälsa är en fråga om arbetsmiljö, arbetsmarknad, bostäder, studiemedel, socialförsäkringar, diskriminering och om utbildningen i sig. Vi på Sveriges förenade studentkårer anser att det behövs ta fram en särskild strategi med åtgärder som involverar fler departement för att främja bättre psykisk hälsa hos studenter. Därför vädjar vi till utbildningsdepartementet, samla era kollegor från de andra departementen i arbetet mot studenters psykiska ohälsa. För att alla ska kunna bli klara med sin utbildning i tid och för att vi ska må bra när vi kommer ut i arbetslivet. Mitt namn är Jenny och jag är förbundsordförande för Sveriges elevråd Svea. Vi samlar cirka 250 elevråd på både högstadiet och gymnasiet. Och som aktör som representerar elever kommer ingenting av det som sagts idag som en chock. Psykisk hälsa har länge varit en av de högst prioriterade frågor av våra elever. Jag och alla ni andra är här idag för att psykisk ohälsa är ett av de största problem som vi måste lösa. Och det finns så många orsaker som gör att unga mår dåligt idag. Och därför krävs det också många olika insatser. Det finns så mycket jag skulle vilja lyfta här idag, men jag har valt ut tre punkter. Den första är elevhälsan. Vi vill se en stärkt elevhälsa. Idag är det allt för stora skillnader mellan skolors elevhälsoteam vad gäller både pengar samt närvarande och tillgänglig personal. Vi måste säkerställa att alla Sveriges elever har en tillgänglig elevhälsa och kan bedriva ett gediget, förebyggande och främjande arbete. Därför kräver vi att ett maxtak för antal elever per skolkurator, skolpsykolog och skolsköterska införs inom elevhälsan. 2. Att det öronmärks mer pengar till elevhälsan. 3. Att det statliga ansvaret för samverkan mellan elevhälsa, vård, BUP, polis, socialtjänst och andra aktörer ökar. Och 4. Att obligatoriska psykiska hälsosamtal införs parallellt med de fysiska kontrollerna. Det andra är lärarbristen. Vi måste hantera lärarbristen som en kris som det faktiskt är. Det skapar både en stor otrygghet att inte ha utbildad och tillgänglig personal. Att inte veta om det kommer någon vikarie till dagens lektion. Och det skapar också en stor stress om man hamnar efter i skolarbetet. Och den tredje är elevskyddsombud. Vi vill se till att elevskyddsombudens roll stärks. Och trots att elever har idag flera viktiga rättigheter kopplat till elevskyddsombud har det blivit ett uppdrag som ofta faller platt. Alldeles för få elever känner till elevskyddsombudens roll och många elevskyddsombud utses genom odemokratiska metoder. Utbildningarna är undermåliga och befogenheterna i uppdraget är kraftigt begränsade. Exempelvis har elevskyddsombuden inte rätt att delta vid möten om skolans skyddskommitté, men de har varken förslags- eller rösträtt. Och vi tror att elevskyddsombuden kan ge ett direkt verklighetsperspektiv på hur det är att vara elev och vara en brygga för att skapa förståelse mellan eleverna på skolan och personalen. För att elevskyddsombuden ska kunna ta en aktiv roll i det förebyggande arbetet med skolans arbetsmiljö, agera vid missförhållanden och vara en blåslampa gentemot skolledningen vill vi att det ett tas fram minimumkrav för vad en elevskyddsombudsutbildning ska innehålla. 2. Att elever ger samma mandat att påverka sin arbetsmiljö som andra yrkesverksamma i skolan. Att alla elever på skolan årligen ges en generell utbildning om skolans systematiska arbetsmiljöarbete. Och det ska också inkludera elevskyddsombudens roll. 4. Att alla elever representeras av utbildade skyddsombud som formellt inkluderas i det systematiska arbetsmiljöarbetet. För att skapa en bättre arbetsmiljö på skolan måste vi också se till att alla eleverna får lyfta sina åsikter om vad som skulle få dem att må bättre i sin skolmiljö.
Vuxna behöver både lyssna och agera. Där tror vi också att elevråd har en viktig del. Skolan ska inte vara en anledning till att elever mår dåligt. Tyvärr ser det ut så idag. Skolan ska ge elever kunskap om och erfarenheter av god hälsa. Och skolans struktur ska ge förutsättningar för psykiskt välmående. Tack. Hej, mitt namn är Ebba Kock och jag är ordförande för Sveriges elevkårer som samlar över 120 000 enskilda medlemmar i 348 elevkårer på gymnasiet i Sverige. Min resa i elevrörelsen började kring just den här frågan när jag själv engagerade mig i min elevkår på gymnasiet. Jag kommer särskilt att fokusera på just gymnasieelever när jag pratar nu. Men jag vill påpeka att det här är ett problem som sträcker sig ner i grundskolan och upp på högskolan som vi också har hört här. De medlemmarna som vi har gått på grundskolan och de går också vidare sen till högskolan. Jag vill också understryka, som har nämnts tidigare, att skolan är elevernas arbetsplats. Och att det är en syn som ni bör bära med er när vi pratar om de här frågorna. Så, hur ser det ut idag? Jag tänkte börja med en liten lägesbild av vad vi ser när jag pratar med våra medlemmar, vad jag själv har upplevt och som vi också ser ifrån forskningen. Vi ser fler som larmar om stress och oro i vardagen. Vi ser symptom på stress, utbrändhet och utmattning som kryper ner i åldrarna. Vi ser också att elever vittnar om en gränslöshet med oklara förväntningar och otillräckligt stöd som spär på. Så vad är då problemet? Vad är det som gör att vi har den här situationen i våra skolor idag? Generellt så är det svårt att peka ut en specifik orsak, det vill jag vara tydlig med. Jag kommer avgränsa här till skolans miljö, men vi ser också att det här är någonting som sträcker sig utanför skolan. Och att samhället också letar sig in innanför skolans väggar, oavsett om vi vill det eller ej. Men det som vi framförallt hör våra medlemmar prata om är kursbetyg. Betygssystemet är den främst lyfta orsaken till varför elever upplever en ökad stress, press och oro idag. Man upplever en ständig press på att leverera och att man aldrig får ha en dålig dag. Jag tänkte ta ett citat från en av våra medlemmar som säger att betygssystemet funkar på ett sådant sätt att misstag eller svagheter väger mycket tyngre än kunskap och styrkor. Det är inte hållbart för elevernas psykiska hälsa. Det är sjukt, instabilt och otryggt. Vi ser också, om vi ska liksom lägga på de höga prestationskraven, så ser vi också oklara kunskapskrav. Det är svårtolkade och diffusa kunskapskrav, vilket ger svåra och otydliga förväntningar som spär på den här stressen. Linda säger att det är en otydlighet kring vad det som gäller för olika betyg, vad som krävs för olika uppgifter i olika ämnen, och den här ovissheten skapar stress. Vi ser en brist på skolpersonal med elever som gör det svårt att fånga upp i tid. Och vi ser en elevhälsa som saknar resurser, systematik och som brister i likvärdighet över landet. För förutsättningarna är allt för olika och svåra att möta. Allt för många elever lider av psykisk ohälsa idag. Hjälpen är ofta alldeles för långt bort och svår att få tag på. Vi har inte tillräckligt många skolkuratorer per elever. De räcker oftast inte till. Det finns kanske inte ens en skolkurator tillgänglig, vilket jag ser som väldigt dåligt. Det behövs fler kuratorer än skolsköterskor eftersom att fler mår psykiskt dåligt än fysiskt dåligt. Det skulle behövas mycket fler resurser och åtgärder i skolan för att börja motverka den psykiska ohälsan. Listan är lång och det måste börja ske förändringar nu. Det här säger Alicia som också är en av våra medlemmar. Vi ser också stressade lärare som inte har tillräckligt med tid med sina elever. Vi har pratat om lärarbristen, men de lärarna som jobbar i skolan idag har också inte tillräckligt med tid för sina elever. Och det här märker vi. Vi ser hur våra elever får för lite betalt, upplever en stor stress på jobbet eftersom de har för många elever som de måste ta hand om. Det här är någonting som gör det svårt för eleverna att möjliggöra sin utbildning. Som vi ska sammanfatta problemet så är det svårt att jobba förebyggande, resurserna räcker inte till och betygssystemet spär på oro och stress. Om jag ska snabbt dra igenom vad vi tror är en lösning på det här problemet så vill vi se ämnesbetyg istället för kursbetyg. Involvera eleverna i schemaläggning och provplanering för att skapa en bättre sammanhållning och inte lika mycket provveckor som ofta idag bygger på de här höga trösklarna. Satsa förebyggande och en elevhälsa med många funktioner och ett systematiskt arbete med skolchefen eller rektorn som ansvarig och involvera eleverna i det arbetet.
Vi vill också se psykisk eller mental screening. Vi vill utbilda i stresshantering och studieteknik. Prata om stress och psykisk ohälsa med elever. Frigör mer tid för lärare att vara tillgängliga med elever. Och utbilda elevskyddsombud i fysisk och psykosocial arbetsmiljö. Det här kanske ter sig som en radda sak som vi vill att ni ska göra, men det här är en prioriteringsfråga. Vi behöver gemensam handlingskraft för att det här ska faktiskt kunna åtgärdas, och det kräver att alla hjälps åt på nationell nivå och på lokal nivå. Jag tänker avsluta med ett sista citat från en av våra medlemmar, Jonathan, som tycker ramar in det här väldigt bra. Nyckeln till att lösa problemet med psykisk ohälsa bland unga tror jag framförallt handlar om att ha en öppenhet kring ämnet istället för att stigmatisera det. En annan viktig aspekt är att skolor ska ha bra elevhälsoteam som lyssnar och framförallt följer upp ordentligt. Bidragande faktorer till psykisk ohälsa bland unga är nog mycket betygsstress, speciellt i ett system där man alltid måste prestera på topp och inte får ha en dålig dag. Forskning har även börjat visa att sociala medier har en ännu större påverkan än vad man tidigare hade trott, vilket är logiskt då bilderna i ens Instagram-feed sätter en orimlig standard på tillvaron och livet. Reformera betygssystemet, prata om problemen och avstigmatisera psykisk ohälsa. Det är lösningen. Tack. Tack så jättemycket. Inte nog med att ni har gett oss tydliga besked. Alltså jag känner ett hopp för tillväxten när det gäller politiker, eller hur? Ja. Och nu är min roll alldeles strax slut. Jag vill bara tacka så väldigt mycket för det här. Att ha möjligheten att prata om psykisk hälsa genom livet. Från det lilla späda barnet, från det vi föds till det vi blir gamla och äldre. Och det har vi inte hunnit så mycket med idag. Men kanske det kommer ett eget seminarium någon gång kring det. I övrigt så bara jättestort tack och hälsningar från kommuner och regioner. Eftersom jag kommer från Sveriges kommuner och regioner. Vi vill jättegärna ha en gemensam kraftsamling för att se till att det blir en förändring också efter det här. Tack så jättemycket. Tack Ing-Marie. Vi ska återkomma till tacket om en liten stund. Nu är det dags för ledamöterna att få chans att ställa frågor till er som har medverkat. Men också ni som är här som vi har inbjudit särskilt. Företrädare för myndigheter och organisationer för att ni också ska kunna bidra med era kunskaper. Och jag vill påminna ledamöterna om att ställa frågor. Inte berätta om det man gör på hemmaplan. Gärna korta svar. Ni som vill ställa frågor, ni räcker upp handen. Och det är de tre längst ut här. Det är Vasiliki och det är Anna och Ricka som kommer att skriva en liten dagordning. Gunilla och jag ska se till att hålla i klubban. Och alldeles strax får jag reda på vem som är den första som ställer frågan. Annars så bestämmer jag själv att det är Mika. Där står det. Johanna Haraldsson kommer att börja med första frågan. Varsågod Johanna. Ja, tack så mycket. Från sitt i arbetsmarknadsutskottet tänkte vi fokusera på arbetsplatserna då. Vi upplever ju när man möter många människor att vi egentligen har ganska bra regler och föreskrifter på arbetsmarknaden. Men frågan är ju hur vi får flera arbetsplatser att faktiskt arbeta förebyggande och skapa organisation för bra arbetsplatser, bra friska arbetsplatser. Och frågan är ju då till kanske speciellt Magnus och Anna som pratade här, men också andra. Om det är någon som känner sig manad att svara på frågan av ni andra som inte har talat tidigare. Vad kan vi i politiken göra mer, och behövs det nya krav och regleringar? Vi ska strax få be Magnus svara på frågan, men se till som ledamot att vem du riktar frågan till så den personen hinner förbereda sig under frågan. Magnus, var är du någonstans? Kan du kort svara oss? Jag ska försöka vara kort. Jag tror att om ni minns bilden när jag pratar om faktorer som minskar risken för ont i ryggen. Det vill säga att vi måste titta på saker som gör att individen kan klara belastning och få stöd. Och det betyder det att vi har idag gränsvärden, vi har regler vad man inte får göra. Vårt problem är att vi måste knuffa det till vad är det som gör saker bra istället. Och mitt problem är att förklara hur bra får det vara innan det blir kriminellt bra. Jag tror det kommer drivas av en ökad produktivitet. Alltså jag tror man kan räkna hem det här. Men vi måste tänka mer från att förbjuda det som är dåligt till att promota det som är bra. Annika Engblom, kulturutskottet. Varsågod. Tack så mycket för utmärkta föredrag. Min fråga riktar sig till vår inledare Ole-Petter Ottesen. Och det är som nämnde konst och hälsa. Kreativa processer och vår inre hälsa hänger också ihop förstås med kulturella uttryckssätt. Det har pågått studier i Göteborgs universitet och det finns ett kompetenscentrum här i Stockholm kring det.
Men det har, efter en hås för några år sedan, så pratas det ganska tyst. Och kulturen, som vi vet inom regioner och kommuner, prioriteras inte alltid. Hur ska vi kunna koppla ihop de inre känslomässiga med våra yttre prestationer när vi kan få uttryck för vårt känsloliv genom exempelvis kultur på recept eller jag ska väl säga hälsocheckar. Tack. Varsågod, Ole-Petter Ottesen. Stå mikrofon, tror jag. Ja, okay. Ja, det var en svår fråga, men viktig. Och jag tror att det ska kopplas samman med det vi har hört om hälsosamma arbetsplatser. Det vi försöker göra på KVI och säkert också på många andra institutioner, det är ju att få kulturen tydligare in på arbetsplatsen. Vid att vi engagerar våra egna medarbetare in i kulturella verksamheter. Jag tror det är faktiskt en viktig väg att gå. Det som ju också jag tänker är viktigt är ju att man, när man utvecklar nya städer, när man utvecklar nya bostäder och planerar, alltså går in i byplanering, att man tänker hela tiden kultur upp mot hälsa. Och det tror jag nog inte görs varken i Sverige eller i andra länder. Så här är också byplanering en extremt viktig, ett extremt viktigt politikområde. Ja, det var det jag tänkte säga nu. Julia Kronlid, Socialförsäkringsutskottet. Varsågod. Ja, tack så mycket, och först vill jag tacka alla föredragande för en otroligt intressant dag. Först en fråga till Magnus Svartengren, tror jag nämnde att det skiljer ju väldigt mycket i just när det gäller sjukskrivningar på grund av psykisk ohälsa, där kvinnor är mer sjukskrivna än män, och att det här med familj och barn då inte skulle påverka utan snarare arbetsmiljön. Men jag skulle ändå vilja fråga om det finns mer forskning kring huruvida det ändå skulle kunna vara så att det påverkar i alla fall föräldrar generellt, för det finns studier från Försäkringskassan som påvisar att för föräldrar som har barn så ökar risken för utbrändhet. Och kanske om Försäkringskassan, om någon här från Försäkringskassan också skulle vilja kommentera det, och vad man skulle kunna göra för att få mer välmående föräldrar, om inte det också borde vara viktigt. Har vi föräldrar som mår bra så kanske barnen också mår bättre. Sen om jag får ställa ytterligare en fråga till... Ja, där har vi en fråga. Okej, så då gör Magnus Svartengren. Ja. Nu. Jag menade inte att det inte spelar roll med föräldrar, men jag menar den stora skillnaden mellan män och kvinnor kan inte bara förklaras av ansvar för barn. Däremot har du rätt i att om man ser på ett livspussel med balans mellan livets krav och den kapacitet man har, så förändras ju den i och med att man skaffar barn. Och bra arbetsplatser kanske kan hantera det där. Jag tror en större flexibilitet vore önskvärd för att det ska vara långsiktigt hållbart. Solveig Sande, Socialförsäkringsutskottet. Hon strök sig. Då tar vi istället Roland Utbult, Kulturutskottet. Varsågod. Tack, Roland Utbult, Kristdemokraterna, Kulturutskottet. Och jag har en fråga till professor Svartengren. Om jag uppfattar rätt så var det så här att arbetsgivare och arbetstagare var inte helt överens om vad som var viktigt när det gäller mål och syfte med arbetet. Alltså. Och det skulle ändå vara en vinst för företagarna om man kunde inse att arbetstagarna hade en kanske en annorlunda syn på det här, hur viktigt det var med mål och syfte. Då. Och, så min fråga är helt enkelt var... Vad är det som gör att många företagare, stora eller små, inte inser värdet av delaktigheten, det som skulle kunna påverka även vinsten? Tack. Magnus Svartengren ska släppa in Försäkringskassan som ska komplettera lite i förra frågan. Varsågod, Magnus. Tack för frågan.
Överens är väl ett starkt ord, men jag tror att arbetsgivaren inte alltid ser arbetstagaren dess förutsättningar. Mitt svar på frågan är att vi måste lyssna mer på professionerna. Medarbetarundersökningar funkar inte. Vi måste ha system för att fånga upp vad egentligen är upplevelsen. Det gäller säkert skolan också. Och tillvarata det och få medarbetarna delaktiga i lösningen av problem. Det är inte att frågasätta ledningsansvar för cheferna. Men se medarbetaren som en resurs att förbättra verksamheten. Försäkringskassan, varsågod. Det var den här frågan om dubbelarbetande. Och vi har ju också sett det i våra analyser. Och Magnus sa ju det också. Så att vi stödjer ju den. Men det kan inte bara vara den enda orsaken. Då går vi till Annika Hirvonen Falk från utbildningsutskottet. Varsågod. Tack så mycket. Ylva Brännström talade om de rätta strukturella förutsättningarna när hon redogjorde för hur skolan påverkar den psykiska ohälsan hos elever. Och jag undrar om Ylva skulle kunna lite utveckla vad är det som är dessa rätta strukturella förutsättningar? Och också om hon har en kommentar till det som eleverna redogjorde för med en rad olika önskemål som vi politiker kan ta tag i. Om det är några där som utifrån den kunskap som finns i forskningen som vi särskilt borde uppmärksamma och genomföra. Vem vill du ställa frågan till? Förlåt mig, Annika. Ylva Brännström. Förlåt mig. Nu har jag bättre. Tack. Ylva Brännström. Ja, tack så mycket för frågan. När det gäller de strukturella förutsättningarna så tycker jag att de efterföljande talarna talar ganska väl om det. Just lärarnas situation med ökade krav och också psykisk ohälsa som Anna Nyberg var inne på. Det är en typ av strukturell förutsättning. Hur mår lärarna och vad har de för möjlighet att undervisa elever och uppmärksamma elevernas mående? Sen så har ju elevsammansättningen på skolorna en oerhört stor betydelse. Vissa skolor har väldigt knappa resurser och har således också svårare att möta de behov som elever har. Det finns olika förutsättningar i vad man har för resurser för elevhälsa till exempel, som också de efterföljande talarna var inne på. Så att det finns ju mycket att prata om där, men det är väl några viktiga aspekter i alla fall som jag vill lyfta fram. Då ger vi ordet till Mikael Dahlqvist, socialutskottet. Varsågod. Tack så mycket och tack för intressanta föredragningar. Min fråga går till Tina Bengtsson, HR-strateg i Torsby kommun. Jag har haft förmån att följa er på lite närmare håll, så det är verkligen intressant. Kan du beskriva hur den politiska processen och tillsammans med tjänstemännen kom fram till det här strategiska jobbet? Vad var det som gjorde att ni gjorde det här systematiska jobbet? Vilka faktorer spelar det roll? Tack. Ja, när jag tillträdde den här tjänsten 2003 så fanns det egentligen inte ett beskrivet uppdrag. Utan det var väl, vi började med att utreda alla som var sjukskrivna då, ni vet, 6-7 år och så. Men i alla fall, det fanns inget färdigt koncept, utan det har byggt på utbildning, information, relationer, som är en fördel i en liten kommun, om de fungerar bra, vill säga då. En öppenhet hos politik och ledning för förslag på hur man ska ta sig an det här behovet. Och jag pratar om befogenheter till chefer, vilket man har gett. Så vi har praktiskt kunnat genomfört till exempel det här samarbetet med företagshälsan. Då fortsätter vi med Ulrika Heindorf, socialutskottet. Tack så mycket och tack för en bra förmiddag. Min fråga vänder sig till Linda Wellin, Jenny Gustafsson och Ebba Kock.
och jag funderar på hur ni upplever att samarbetet mellan BUP och elevhälsan fungerar idag och hur ni tror att det skulle kunna stärkas. Är det så att det behövs politiska beslut för att kunna stärka samarbetet? Är det annat som spelar roll? Tack. Ebba Kock. Hej, tack för frågan. Den behöver absolut stärkas, samverkan mellan BUP och skola. Det som vi ser är att många elever faller mellan stolarna och det krävs, jag tror man måste hitta strukturer för hur man ska säkerställa att kommunikation mellan skola och primärvård och barn- och ungdomspsykiatri stärks. Det handlar ofta om så här banala grejer som typ informationssystem och de grejerna måste man satsa på så att man kan liksom, de här systemen kan prata med varandra, för det är ofta systemen man utgår ifrån. Och det är eleverna och individerna som faller emellan på grund av dåliga system. Så jag tror man måste verkligen satsa på att stärka upp systemen mellan skola, barn- och ungdomspsykiatri och primärvård så att de kommunicerar med varandra. Därför att tyvärr så kommer liksom inte skolsköterskan att fysiskt gå till barn- och ungdomspsykiatrin och prata. Så att, där tror jag att man ska satsa. Då har vi Desiree Petrus från arbetsmarknadsutskottet. Varsågod. Jag skulle också vilja ge en liten replik, men det kanske hon ställde frågan till mig också då, ja, så jag tänker varsågod, utifrån barn- och ungdomspsykiatrin, så tänker jag skulle vilja komplettera med att inom BUP Skåne så har vi försökt att jobba med något som vi kallade för elevhälsobaserad modell, där vi jobbade med att försöka att etablera första linjens insats där barnen finns, alltså att försöka att jobba i barnets närmiljö. Och då innebär det att primärvårdsnivån och annan första linjens insats skulle mötas tillsammans på skolans arena då, vilket var oftast där barnen befinner sig. Så att vi har försökt att jobba lite i projekt kring det och vi ser framgångsfaktorer att jobba närmare barnens närmiljö. Men som sagt, detta kommer att vara en del i vårt fortsatta satsning kring kraftsamling som tidigare pratade om. Så att jag tänker att det är viktigt. Desiree Petrus, arbetsmarknadsutskottet. Varsågod. Tack, ordförande. Och tack för en intressant föreläsning av väldigt många här. Och visar ju på hur stor och bredd det är på den här frågan. Att det är väldigt många som behöver samverka kring de här frågorna. Jag skulle vilja ställa en fråga till Tina Bengtsson från Torsby kommun. Vi från arbetsmarknadsutskottet är ju väldigt fokuserade nu på hur Arbetsförmedlingen ska jobba framöver. Och vi vet ju att om man har psykisk ohälsa på arbetsplatsen kan det ju bero på väldigt mycket. Det kan ju bero på saker som händer hemma, men det kan också bero på arbetsplatsen. Och ibland beror det helt enkelt på att man inte klarar av arbetsuppgifterna av olika anledningar på grund av sjukdom. Men min fråga är då, hur samverkar ni med Arbetsförmedlingen? För du hade med det i din presentation att samverka med Arbetsförmedlingen behövs. Och vilket stöd tycker ni att ni får ifrån Arbetsförmedlingen? Tack. Tina Bengtsson, varsågod. Tack, jättebra fråga. Det tackar jag för. Vi har svårt att få in våra anställda i Arbetsförmedlingens rum innan de alltså inte har oss kvar som arbetsgivare. Dels för tryggheten för personen, men också för alltså omställningsarbetet med personer. Vi måste göra det nu, för vi behöver arbetskraft. Och jag tror att det finns en gammal tro om att vi försöker som arbetsgivare göra oss av med problem. Men så är inte fallet, och då pratar jag om oss som arbetsgivare. Vi försöker verkligen och ha kvar personer i vår organisation. Ibland går inte det, och det är ibland inte det bästa för individen. Så vi önskar en öppenhet, samtal, en ingång till ett nytt arbetsliv innan man lämnar oss. Så. Sen en sak till. Det finns ju ett anställningsstöd som heter lönebidrag. Jag vill att man ser över det, för att har man en funktionsnedsättning som kommer efter att man blev anställd,
så finns det en problematik i att den här nuvarande arbetsgivare inte kan ha liksom anställt den på ett lönebidrag i ett nytt uppdrag. Individen måste först avslutas hos den här arbetsgivaren. Vilket då tänker jag främst på individen. Det kan vara oerhört jobbigt i en situation när man dessutom har förlorat en massa funktioner. Lotta Finstorp, kulturutskottet, varsågod. Tack så mycket. Jag har nästan samtliga pratat om den nödvändiga vikten av att arbeta tvärsektoriellt. Jag ställer min fråga till Ole Petter Otterkäm där. Hela samhället är ju skapat i stuprör. Fast vi människor är ju inte det, utan vi är ju mer tvärsektoriella. Och då, jag tror det behövs en tvärsektoriell revolution. Men vem är det då som ska kasta den första stenen? Ole Petter, varsågod. Jag kastar vi inte den första stenen här idag. Det är ju, så vitt jag kan förstå, inte ofta att alla dessa fem utskottene mötes. Du säger att det är första gången att fem utskott mötes. Så detta är ju den första stenen. Och detta kan ju bli ett första steg i en regelbunden möteserie där man verkligen följer upp hållbarhetsmålen, som ju säger tydligt att komplexiteten idag när vi utmanar planetens gränser, den är så extrem att vi kan inte längre agera i stuprör eller silos. Så här har politikerna ett ansvar. Vi som universitet har ett ansvar. Vi ska också arbeta horisontellt. Vi måste stärka vår interdisciplinära forskning på ett sätt för att vi ska kunna ta oss an utmaningarna som vi nu har föran oss här i Agenda 2030. Så hela samhället måste operera, agera mer horisontellt. Forskningen, men också politiken. Elisabeth Björnsdotter Ram, Socialförsäkringsutskottet. Varsågod. Tack så mycket. Min fråga går till Försäkringskassan. Det står här att det är en offentlig utfrågning på temat psykisk hälsa, men fokus har ju legat på psykisk ohälsa. Och när vi tittar på psykisk ohälsa och psykiatriska diagnoser så finns det ofta en samsjuklighet. Och det beslutsstöd som Försäkringskassan idag använder sig av är inte anpassat efter en samsjuklighet gällande psykiatriska diagnoser. Och då skulle jag vilja höra Försäkringskassans syn på de utmaningar det innebär när man har ett beslutsstöd som inte är anpassat efter den samsjuklighet och som då i så fall får ganska stora konsekvenser för den person som lider av psykiatriska diagnoser. Tack. Försäkringskassan, varsågod. När det gäller det försäkringsmedicinska beslutsstödet så använder vi det som rekommendationer. Det är också till för läkarna och vi får ju också lov att bedöma ersättning utan att det finns beslutsstöd, för det finns ju inte för alla diagnoser. Men det är klart att det är en utmaning för oss att se samsjukligheten och ta reda på allt innan vi gör vår bedömning. Absolut. Men det hänger inte bara på beslutsstödet, utan det hänger på mycket annat eftersom det inte finns för alla diagnoser ännu. Då har vi Pia Stensland, Socialförsäkringsutskottet. Varsågod. Tack så mycket. Tack alla för en bra dag. Min fråga går till Arbetsmiljöverket. Vi hörde ju ifrån Matilda Strömberg från Sveriges förenade studentkårer att den psykiska ohälsan är så väldigt mycket högre hos studenter på högskolan jämfört med yrkesverksamma i samma ålder. Och min fråga är då om det pågår ett arbete. Och samtidigt så finns det inga liksom riktlinjer för hur man ska förbättra arbetsmiljön för de här studenterna. Så min fråga går då till Arbetsmiljöverket och jag undrar, pågår detta arbete inom myndigheten för att säkerställa en god arbetsmiljö? Eller är det så att det krävs direktiv ifrån politiken för att ett sådant arbete ska kunna påbörjas? Tack. Arbetsmiljöverket, varsågod. Ja, tack så mycket för frågan. Det finns regler också för skolväsendets alla nivåer. Den grundläggande arbetsmiljölagstiftningen gäller för alla arbetsplatser. Och det är ju ett otroligt viktigt
ansvar som alla arbetsgivare har att se hur ser det ut på det så att säga, lokala arbetsstället. Och skolan har sina olika förutsättningar på de olika nivåerna. Och det gör ju att det lokala arbetet är väldigt viktigt och att alla som finns där också får delta i arbetsmiljöarbetet. Och jag kan också nämna det att stor del av skolväsendet ligger ju faktiskt på kommuner och regioner. Och framförallt kommuner. Och där har vi nu ett väldigt nära samarbete med SKR. För att både så att säga, utbilda och ha en dialog med den politiska nivån. Att också så att säga, förbättra sitt systematiska arbetsmiljöarbete. Och just se till att det här är någonting som ska engagera alla som finns på en arbetsplats. Då har vi Mats Berglund, Miljöpartiet, Socialförsäkringsutskottet. Tack så mycket, Mats Berglund, Miljöpartiet. Jag fortsätter på samma spår, men skulle vilja ställa liknande frågor till Matilda Strömberg, SFS, som ju också nämnde det här med Arbetsmiljöverket. Studenter är ju en ofta tyvärr en stor grupp, men ofta bortglömd grupp av olika orsaker. Men du nämnde då att Arbetsmiljöverket inte har några riktade föreskrifter just mot studenter. Och då skulle jag vilja fråga vilka sådana här föreskrifter och vilken typ av föreskrifter skulle ni vilja ha? Och också vilket ansvar lärosätena bör kunna ta större? Tack. Matilda Strömberg. Ja, tack för frågan. Lärosätena har ju ansvar att se till att studenterna har en bra arbetsmiljö. Problemet med är att många lärosäten inte vet hur de ska ta det här ansvaret. SFS var med på en rektorskonferens med alla rektorer på lärosätena där vi frågade dem, vad behöver ni för att kunna jobba med studenters psykiska ohälsa? Och de sa kunskap som högsta. Så lärosätena behöver stöd från Arbetsmiljöverket i hur de ska jobba med de här frågorna. Hur ska man säkerställa en god arbetsmiljö för studenterna? Hur ska lärosätena kunna rehabilitera tillbaka till studier? Och hur ska man säkerställa att studenter mår bra? Så de behöver stöd i det arbetet för att kunna ta det ansvaret som de faktiskt har. Då har vi Ebba Hermansson, Arbetsmarknadsutskottet. Varsågod. Tack så mycket. Min fråga riktar sig främst till de som är här och företräder gymnasieeleverna. Så om Jenny Gustafsson och eller Ebba Kock vill svara så vore det väldigt uppskattat. Och ni nämnde ju att betygssystemet ofta är en faktor som gör att unga känner sig stressade för att det är ganska otydligt vad det egentligen är som krävs för att nå ett visst betyg. Och jag delar den bilden. Jag tog själv studenten för inte så himla många år sedan. Och min fråga kopplat till det är om den pedagogik eller den inlärningsprocess som man också använder sig av, främst gymnasieskolan som utgår väldigt mycket från att man ska ta eget ansvar för sin inlärning och resonera sig fram på utförliga och nyanserade sätt och använder sig mycket av grupparbeten och eget arbete och så vidare. Är det er bild eller snarare era medlemmars bild att det här bidrar till otydlighet och stress? Och om ja, bör man i sådana fall återgå till mer klassisk så kallad katederundervisning? Tack. Ebba Kock, varsågod. Jag tror inte att svensk skola har att vinna av att ställa pedagogiska metoder mot varandra. Däremot så ser vi att våra medlemmar efterfrågar är mer lärarledd undervisning med tydliga förväntningar och tydliga krav och ett tydligt stöd från lärare i sin undervisning. Jag tror att det som jag själv upplever är ofta att det är ett enkelt sätt att komma ifrån, eller så här, med tanke på att vi har så ändå undermåliga lärarresurser i vår skola tyvärr, alltså vi inte har tillräckligt med lärare och att om en lärare blir sjuk så är det väldigt svåra situationer så är oftast grupparbeten en lösning på det. Det gör ju att man inte får tillräckligt med tid med sina lärare och tillräckligt med stöd för att utveckla kunskaper och det behöver man åtgärda. Jag tror att det är en av faktorerna för att vi ska komma åt stress och oro bland unga idag. Jenny Gustafsson också, varsågod. Jag håller med Ebba och vill också tillägga vikten av dialog mellan eleverna och lärarna på skolan. För att det finns inte en universal utbildningsmetod som funkar för varenda elev. Utan det kan se väldigt olika ut mellan olika lärare, mellan olika ämnen och med olika klasser. Så den dialogen är otroligt viktig.
Då har vi Aileen Faselian, utbildningsutskottet. Varsågod. Tack så mycket och tack till alla dragningar. Särskilt tack till Matilda, Jenny och Ebba. Jag tycker att ni har en fantastisk kraft och framtiden känns ljus när man lyssnar på er. Min fråga handlar om kopplingen mellan sexuella trakasserier och sexuellt våld till den psykiska ohälsan på arbetsplatser och inom skolans värld. Jag tycker det perspektivet har saknats lite idag. Så min fråga går till Anna Nyberg. Vi hade ju en MeToo-våg, en revolution som vittnar om just hur stort problem det här är i Sverige. Inte minst på våra arbetsplatser. Har man mätt någon förändring sedan 2017 till idag? Tack. Anna Nyberg, varsågod. Tack för frågan. Jättespännande. Jag vet att det pågår den typen av mätningar. Jag tror faktiskt att svaret är att det inte har skett någon skillnad dessvärre. Men det finns ingenting som är publicerat där ännu. Men många hävdar ju att vi står inför en backlash, att det faktiskt inte har utvecklats väldigt positivt än i alla fall. Men jag vet att det pågår också mycket arbete inom forskningen, också inom med samverkansprojekt där man försöker förändra och förbättra den här situationen. Emilia Töyre, socialförsäkringsutskottet. Varsågod. Tack så mycket. Min fråga går till Linda Velin och Michelle Nilsson. Vi har hört om att det är viktigt att börja tidigt och att främja friskfaktorer. Och då skulle jag vilja lyfta barnkonventionen och barns rätt att ha kul. Är det någonting som man har jobbat med i Skåne i er verksamhet eller era respektive verksamheter? Och i så fall, vad har ni sett för resultat? Tack. Ja, Linda eller Michelle eller bägge. Varsågod. Tack för frågan. I Skåne så har vi försökt att rusta oss inför att barnkonventionen blev lag. Och vi har arrangerat en hel del utbildning till våra medarbetare inför årsskiftet. Och jag tänker att många har ju såklart arbetat utifrån barnkonventionen även innan den blev lag. Men det är ju en tydlig markering vi har gjort i Skåne att nu är det att vi behöver verkligen rusta oss för att möta barnen utifrån barnens perspektiv. Precis som jag sa här när jag pratade tidigare. Att beakta alla olika artiklarna i vårt vardagliga arbete. Och jag tänker att Michelle kanske kan berätta lite om hur vi har försökt att jobba med det när barnen blir inlagda i heldygnsvården. För det är ju också någonting man behöver beakta utifrån barnkonventionen. Men svaret på din fråga, vi har verkligen försökt, men jag tror vi har långt kvar. Men vi är på god väg. Jag skulle väl vilja börja med att säga att vi hör väldigt mycket från barn och unga, men även från vuxensidan, att just inte enbart fokusera på en del av människan utan på hela. Och när vi väl gör det så ser vi att det sker utan att vi ens behöver trolla med det, om jag säger så. Så sker det en positiv förändring på det psykiska också. Väldigt mycket, det räcker liksom med en liten promenad och vi ser det inom psykiatrin. När man väl får in dessa dagliga promenaderna så främjar det hälsan. Och jag tror att vi behöver tänka så här hela tiden, även i skolan, utanför. Hur mycket aktiverar vi barnen? För att innan krisen är nådd så behöver man ha testat de andra sakerna. För jag tänker psykiatrin, alltså barnen ska förhoppningsvis inte ens hinna bli patienter. Ja, just det. Jag måste påtala en sak. Inom barn- och ungdomspsykiatrin i heldygnsvården i Malmö så har man en vårdhund. Och barnen vittnar om hur positivt detta är. Det är många som känner att de kanske inte får kärlek eller värme någon annanstans ifrån. Men denna hunden, den gör en stor skillnad. Och ändå ser vi så lite av detta i vården idag. Men djur är viktigt. Pernilla Stålhammar, socialutskottet. Varsågod. Tusen tack. Jag vill också tacka så mycket för en fantastisk bra förmiddag här och bra dragningar. Och särskilt tack vill jag också säga till Matilda, Jenny och Ebba. Det är ju trots allt så att vi ska lyssna på professionen och forskningen, men vi måste ju särskilt lyssna också på de som berörs. Och det är ju ungdomar som berörs i stor grad här.
Och någonting som jag fastnade mycket på, det var Jenny Gustafsson, du från Svea. Du sa det att varför har man inte hälsokontroller som inbegriper det psykiska måendet? Det är ju väldigt märkligt att vi har hälsokontroller som har med det fysiska att göra, men inte det psykiska. Och det tycker jag att det måste vi verkligen snappa upp och ändra på. För det kan ju faktiskt vara så att den som mår dåligt inte söker sig själv till hjälp. Utan kan man då gå kanske en gång om året eller vartannat år och alla får gå och prata, så blir det också avstigmatiserat. Så därför, min fråga riktar sig egentligen till representanten från SKR. Hur kommer man att jobba med detta? För det ser ju olika ut i olika kommuner när det gäller tillgången på kuratorer i skolan. Tack. SKR, vem vill svara på det? Ja, Mikael Malm här från SKR. Jag jobbar ju egentligen inte på utbildning och arbetsmarknad, men det här är någonting som vi diskuterar, vi som jobbar med psykisk hälsa-frågor, att det skulle ju vara lika självklart att ha screening eller titta på den psykiska hälsan precis som den fysiska hälsan. Och det skulle ju minska stigmatiseringen. Så att det här är någonting som liksom vi arbetar och diskuterar frågor kring. Så att frågan finns på bordet. Då har vi en frågeställare kvar, och det är från en av de tidigare riksdagsledamöterna som vi nu ändå har beslutat ska få ställa en fråga. Och det är Lennart Levi. Varsågod. Tack. Vi är ju alla överens hur bra den här förmiddagen har varit. Hur relevant den var, hur viktig den var. Och då gäller det att få någonting att hända. Det finns ett kinesiskt talesätt som lyder "Words do not cook rice". Och nu vill vi koka ris. Och hur gör man det? En mycket enkel åtgärd som dessutom skulle vara billig och få genomslag ganska snart är utgående från att dagens studenter är morgondagens chefer och beslutsfattare. Varför då inte lära upp hela studentgenerationen i det som vi avhandlat denna förmiddag? Och den frågan går till utbildningsutskottet. Kunde ni inte ta ett utskottsinitiativ med den innebörd? Och då svarar jag att då tar vi med oss den frågan till presidiets överläggning. Tack. Och med det så ska vi lämna över ordet till Acko Ankarberg Johansson som är ordförande i socialutskottet och Kristina Nilsson som är vice ordförande i socialutskottet som ska avsluta. Varsågod. Tack så mycket. Jag är oerhört glad att vi har fått till stånd den här förmiddagen, för det har varit väldigt givande. Och det som slår mig är att det finns så oändligt mycket kunskap. Det har ni ju visat för oss här, och en bredd i kunskaperna. Nu är det ju liksom så att det är vår sak att fundera kring hur får vi all den här kunskapen att faktiskt bli någonting konkret, att det händer något i verkligheten. Vi ska ju koka ris, som sagt. Och då tänker jag att det är lite så här att vi sitter nog var och en på våra kammare i våra respektive utskott och grubblar kring det här med psykisk ohälsa och den utveckling som vi ser i samhället. Och då känner jag redan vid inledningen idag att vilket hopp det faktiskt finns. För vi är nog alla besjälade av att Sverige ska bli ett föregångsland eller en modell kring hur vi kan stärka befolkningens psykiska hälsa och på så sätt motverka ohälsan. Det gäller bara att vi fortsätter hålla i att vi behöver göra det tillsammans. Vi kan inte sitta i varsitt litet utskott och titta på våra små enskilda detaljer, utan det är helheten som kommer att ge resultat. Så varmt tack för den här förmiddagen, och vi ska fortsätta jobba tillsammans. Ja, det är lätt att tänka att när det är mångas ansvar, allas ansvar kanske till och med, då är det ingens ansvar. Men vi som har varit här idag vet att det är vårt gemensamma ansvar. Så att det gäller att vi gör som någon av föredragshållarna sa. Vi har lyssnat idag. Nu är det dags att agera.
Så varmt tack. Vi börjar med Ingmarie Wieselgren för att du har varit här och varit moderator. Och att Sveriges kommun och regioner släppte hit dig idag känns jättebra. Tack alla ni som har medverkat. Ni har bidragit till att öka våra kunskaper. Ge oss mer att fundera och grunna på. Tack också alla inbjudna gäster som har varit här och bidragit. Några av er har inte fått svara. Men kanske att ni tar med er någonting hem till myndigheten eller organisationen att bidra med där. Tack också alla utskottskanslier och riksdagsförvaltning i övrigt som har sett till att den här förmiddagen har fungerat. Tack alla riksdagsledamöter för att ni var här också. Tack alla åhörare och kanske de som följer via webben också. Stort tack för idag. Ha en fortsatt trevlig torsdag. Det är ju det som är det viktigaste varje gång det är kris ute i världen, så det är ju det vi pratar om också.